Goddag. Ja. Så får vi da börja. Og jeg vil først si hjertelig velkommen til Tikkun Ødel her i Kongshøll. Og ikke minst Tikkun, så vil vi ha strømmen og eisene til hendan velfunden av Fråskaparsetsen, midt i velstrønnen. Her er vi, her var Finche, og det er øyla gladfire, og det setri eisene øyla glattfire. Jeg vil ha Finche 8 fiskarna, eller 8 følgene i Ødlund, de politiske flokkene, at komme her at oss om utbyggingarpolitikk, at oss om campus, og om gransking, og om lestrar liv. Og vi har skipet det så leis at ombøyene som her i dag, jeg kan først presentere det, til Beiner Johannesen ur Falkaflotjenon, Bara Stein Nilsen ur Sambandsflotjenon, Axel V. Johannesen ur Jaunarflotjenon, Sama Petter ur Grund og i Kjølstyre. Og så har vi Ruth Wang ur Framsøkt, og Bill Justinesen ur Miflotjenon, formøveren og i Miflotjenon. Det er bare stående fra å komme her i dag. Og så videre, og takk som for nast formøveren i Flotjenon, Bill Justinesen kunne komme. Hjertelig velkommen til Ødelsåmet. Og Høgne Høydal, Årsaka, jeg glemte det. Det var ikke vi vilja. Hjertelig velkommen, eisende to. De neste 2 timer eller så får vi som nevnt at vi gjør 4 evner, campus, gransking, hagre utbygging og lestrarliv. Vi skipper det så leis at vi har først en framløve om evne, og så gjerne så skifter politikerne år om dette evne, og det vil reisende mulighet at sette spurninger ur sjelen. Og det kan være lenge, at skulle stande oppe og i 2 timer, da man hever så trångar kalendere som jeg vet at politikerne hever, så at ta og i framløvene ved å få ditt høve til å sette dere ned, og kvile dere tar 5-6 minutter eller hva du tar, nå ene for å være. Og jeg alltid at så får vi det gongt. Det første evne er universitetscampus, og karmanar om det evne. Det er Olaver Ellefsen, som formøver i campusbølgen, og som eisende formøver i styren for Fråskaparsetsen i Aseta. Så gjør så vel, Olaver. 1, 2, 3. Ja. Hei, så. Hjertelig velkommen. Jeg får nå å greie fra om campusatlander tjåk. Og jeg får enda vid 3 spørninger til dere. Og Brynhild til vi greier instrukser til spørningene skulle stande på her, så hvis det glemmer spørningene så kunne det vende deg vi og hitja. Årsøken til at vi her i det løktingsvalget 8. desember. Og beint åren løktingsvalget var utskrivet, samtes landstyre og Torsvana kommuna om en avtale som for okkon av setren og mersker at vi virkelig kunne fære under å bytja et campus av Fralsenon og av Debesørdre. Åren hese avtalene så var i verden alt ogreit. Og så akkurat skjønner vi så det alt greit nå. Og det skulle jeg ha stor takk for det. Vi campus atlanen å sauna alt virksomhet til sedren av en sted. Og atlanen å gjøre det i stigen. Endamålet til at øke om truvnaden til de lesende og startfolkene, at øke om samstarve mittlen deltene av sedren og samstarve i omheimen, og i 3. leie at øke om etrottarmeiene til sedren. Vi vil dreie på føringer, ung som eldre, og utlendinger dere. Et campus en bøylinger, og vi kunne si at okkara campus er en bøylinger i havn. Til et stående slogan. Som kunnot campus vanlig om Atlanheim, og eisni om okkara leir bare stor og små campus. Hette en tekning av campus i Tromsø, som vi gått 24.000 utbyggvån og i stødd minner om okkon, og som vendig atter til om man har lødd. Til stortleika så kunne jeg huske meg at tid, bare politikere og folk i salen og ute i landet,
Gitte hvordan jeg lesande i Tromsø. Hvordan jeg lesande her. Og de kunne skriva svär nye hvis det tilfelle de kan komme ut på det. Men det er prøv gitt. De får svär med litt løtt. Og i 2018 handa jeg taverande campusbalkeren landstyren en strategiska campusatlan. Som UDS lyser hvordan et campus kan skipast i økene om middelfralse og det besøker. Og enda mynden som du sier her fra tog atlanene og viser hvordan et campus en sammansjå av parster av bøynom. Her sast det eisne kvært virse med verre campus. Til suttja gongo og suklebreiter, til suttja utandora virksomhet, til suttja bokasaum, til suttja lestrar bostæger, til suttja matstover, til suttja handlar og nøyskapande omkvarve, og ikke minst så suttja til undervisningarhøler, starstover, skrivstover, kaffestover og et iande lestrar og nøyskapande omkvarve. Hette det som et campus eier av fevne om, hette en bøylinger til de unge, til de vidanarfråe og til framtøyene. Fyrsta stiget, og i hese her campusatlandet, som fyrligger nå, en felagsbygning, som stedsetter i Nåatjone, mittlen Fralse og Debesartrø, og som binder hese på partene av campus sammen. Felagsbygningen skal være et dokande hjärsta i campus, og samla av gulvvitten mett til 2500 meter. Det i Jotta 5 millioner kroner til en arkitektakapping, og vi i gang ved byggeskronene, og gjøre kappingar til ferdig klart. Vånande kan færast under projektering i 2023, bygging i 2024, og så dessa byggningen kan standa liver i 2026. Kanskje vi kunne hava nästa velfunden, ikke i Kongshøll som det nå, men i Løkmannshøllene i Nåatjone i 2026. Anna stig, som eisen i ferdig gang, omvæling av gamla fralsen. Og pronaliga skulle de hesen byggningen tekas nyer. Mest tog at han fytlen nekulenten og annars tog han hadde i sera ringkonstant. Hesar og tespel i myndnar fra en støveløsning i 2014, og støvan alt annet enn batna så han tar. Og i semminne mittelen Mentamalaræje og kommunene det å avtale byggningen i ødlom for lot hvis vi varbetter og setter i stand. Medingen at dette kommer å koste 24 millioner kroner om året, eller sammenlagt 144 millioner kroner fram til 2028. Parster av namnsvisendadaltene, det vil si lærere og namnsfrøyngar, husast her i det. Og heromfram skal alt virksomhet som i det i hesen bygningen, sambart avtalene vi kommunene, flytas nye til altså naturvisendadalten og dalten for helsevisende og sjukrarøkt. Og det skal gjøres åren årslåg 2024, altså om 2 år. Så vi det var skumt, og jeg kan beina vil si at vi økter i opptøket av nekvennavsen fagnon, altså sjukrøkterfrøye, kateversfrøye og namnsfrøye, så vi nøy ut å finne løsninger av træd. Vi romast ikke inn her. Og jeg vil si at åren til vaks så var det vi ikke fred. Så her må gjøres akkurat middelåner, stand i campus eller ut i byen. Tredje stig, som ikke veldig kom i gang, men som skiljer at landstyret arbeider seriøst vi åren vel var utskrivet, sammen vi bostøven, bytja lestrarbostøy og campus. Ta det for året man har løte, kunne det kanskje greie fra tykkere tanken om dette. Hvordan jeg var bostøyer talene om, hva det leserne skulle gjelda for å bygge, altså det til å betale, og når det skal gjøres. Så det nummer 3. Og 4. og siste punktet, det et samlet campus, det vil si at fellesbygningen i liver, heter gamla fralse, lærerskolen og menningarskolen, i helt eller lotvist omvalgt, og lesande flott eller flyt inn og i første lesterutbøvner, så stunden kom til å fullføre campusatlandet. Først og fremst at husa søv- og samfunnsdeltene, som i det i Jonas Bronksgøte, men eisen i økta virksomhet som vi råkner vi kjemper. Det skal selvsagt eisen gjøres i stigen. Og for eisen jeg faun om en stor parkeringskjadlere under gjør av fløten. Her synes det er en tekning av de samlede campusøkene. Det er grøy bygningene til det bygninger som i det, og det er litt i det nødt. Og det er rei og gjør noe til mulige stedsetninger av leserbostad. Vi umynda oss at atlandene vil være tillegger, så kvart vi lærer mer om hva drikker og hva tar vi ned.
Man ser att någon är i löten i 1100 läsande. Svärande till omlai hälften av alla föringen som är under högre läster. Utdragningarna som är ju i sig strategiska campusatlandet för att 2018 är gjorda ut från att det vara 1500, alltså inte 1100 men 1500 läsande och en 200 starsfolk av sättet. Hølestørven til hetta er i atlandet metter til 28.000 fermeter, og da har man ikke råkna lesterbostäder og videre stående som er jo av campusøyden, det vil si Helsfrød Starstående og Havstående og Vinjaskolen. Det er ikke råkna i vi. Så 28.000 fermeter er hølestørven. Til sammanberingar kan sies at gamla fralse er 8.500 fermeter, så bare at omvella Vinjaskolen og lærerskolen til er ikke nok. Tackar vi hin hölne av campus och i Novatune, Gråbäckningren och Förmanstalten så är det omlai 2500 fermeter och nu fällagsbäckningren är som nämnt 6500 fermeter. Så det är sammanlagt 18.500 och så 28.000 minus 18.500 det är så smajer 20.000 fermeter eller 9.500 fermeter som kommer att mangla. Och då är det till fjorda stig. Om ett halvdagen till det atlarna för att 2018. Om vi så vänder åter till Tromsø, vad som din torr gita och läsande varje, så minner det många matar om och. Ja, det så vi det 1100 läsande. Tillfångesvinnare har stor tutning och det har störst inch om att vara en dreande vidare det blir hjärtes. Det kan sägas det har etnast. Vi bor i en hus som nämnt gott 26.000 uppbyggare och det har 16.902 läsande i universiteten. Det kommer selvsagt ur lokalomkvarven, ærastan ur norra, men først og fremst ærastan ur verden. Atlai tog jeg spyrja at sette deg om trutja spurningar. Første spurningren om vi skulle halda fram av sommerkås som undanfæren landstyr har sett. Skulle vi bytja den fellesbygningen som atla og stendran liver i 26 kunne vi halda velfunden her oppe i Løkmannshøtlene. Skulle vi omvæla gamla fralse som avtalar vi kommunerna. Skulle vi bytja lestrar og bor av campus sammen i bostøvån. Og skulle vi bytja resten av campus samsvarande verande campusatla. Det var første spurninger. Skulle vi halda fram av sommerkås. Andra spurninger. Hvordan jeg atla tid å sette av og i uiløven om året og i campus naste 20 år? 20 år rette sjånaringren? Skal det være stittre? Skal det være langre? Og stendet han opphadde mat vi atlande. 3. Og visionære spurningren hva lengt jeg maler til tikkene vi campus og vi fråskapar setjene i røver. Hva en leiklud skal sette i heva og i menneskene samfellanene. Hvordan jeg lesende skulle være setjene til dømes i 32. Skal det være 1500 som det ble mett i 2018, eller kanskje 18.000 som i Tromsø, eller mer eller mindre enn det. Det var det trott spurningene. Takk for det. Ja. Takk for det, Oliver. Og så kommer politiske forsfølgene opp her, at standa, og tid doa da etter hånden ABCD, eller vi kunne hjelpe til hvis det Og jeg har til å hjelpe oss vid tøknene, her har vi Østerfeggene, og der har vi med om at sagt vittikon at de skulle ta seg nok så beinleis i mikrofonene for å få ordentlig jobb. Oliver, han gredde jo fra hvordan lengt hendan atlanden kommet her til, og nå stander vi så av gottene til en arkitektakapping om høvesbygningen, så jeg at byrja vi til første spurningen som han har sett, at han har tid hørt i hese framløvene, skulle vi halda fram og hese som kosene, Beiner Johannesson, ur Folkeflasjonen? Takk for det. Det så som det er, så har man haft atlandet med en lunsje, og i fortsatt var ikke hørt med. Ja. Og i fortsatt oppskånd som er laget tingstunde, så har man atlandet om at man skulle sette 3 millioner av de kommende året, og neste 5 år 3 millioner kvart år. Og det skulle nøkta tørmen for nok snakk at røyne få sauna alt, og det hvert fall alt som vi vil gjerne arbeide vi. Men så det også noe gjøre, at man skal hitte etter hvordan får man
lagt Atlantarven och kostfärden fullföljda och det skulle så ösnä arbeta vi 18 till 5 år när röna finna en löst. Och jag ser ju ösnä bara att det ska vara 30 miljoner, ösnä hitcha tar nog nästa 5 år kan det göra. Och så då står det Leicester Uber här har vi med andra samtidigt en bussjärpacka för bussar och ett andra här det har 430 miljoner man gav bussar hemel till och 200 skulle till några skäl ända man med andra Leicester Uber så här är ösnä pengar och det var också strängt av för några George Airport. Ja, vi kommer åter till Leicester Uibu kanske sen det sättna, men du heldur att han kosen som landstyre har lagt vi 30 miljoner 5 kommande årene att det är nöktant. Ja, alltså är det över att skondade center så kan man alltid hitta ett toy, men det är kvar minimum alltid. Bara Stein Nielsen, du har de eisne framlövne här, skulle vi halta fram att kosene som du faktiskt är steg 8-4 hese senaste årene, eller skulle vi sätta färre? Ja, det halde jag avgörs av skola, men Halta fast eller sätta färre? Ja, sätta färra och tandfärden är sett då. Vi har sett som nämnt 30 miljoner om året det kommande åren plus det vi längre lov att han har hackat det till rättliga månader fram i halvt av 60 eller 20 tal för det på 120 miljoner minst rätt. Men med de väl så ambitiösa atlanar som Olav lägger fram här formen står någon. Tror jag att hvis vi inte sätter någon hömål så kommer vi långt vi. Och då är det fullt vi på är det här man skall som vi sa i Tromsø att vi skulle vara ett tillträckande universitet och allt så stöje så är det här vi skulle med från motor. Men vi skulle ja det halt vi skulle och i halt det upplag nu nämnde jag Arstes är en pastor att det att utbygga sig till det som händer uppe i Arstes och vi tar snack med en vävlagsgranskningsstation eller havgranskningsstation här i Färjön och där kunde vi ett mål i sig själva finns det har granskarna att ståast i Färjön och så är vi lite mitt och ute och har gott datagrundlag till det omframt att vi kunde färja också mer in orskofröje till dömes och kvate och så gör som det kommer att snarare alltså det mer nya materierna men det stora och hela så ser du att kosen hon ska inte bara halta som är sett men hon ska sättas. Jag vill säga det så kosen är sett vid campus av sauna då inom det och tog i grundläggande lagt för att göra det ännu större över ännu ambitiösare men det kräver alltså att vi bygger det upp och det nyttar inte att säga att nu får vi ett öjsast det och förvänta 20 000 närmingar här om 2 år. Det vant inte vi klara. Men campusatlanen hos ständer vi campusatlanen. Ja, just ja. Axel V. Johansen, samma spurning till tojen, vad helt du att kosen ska vara adoptera till kosna underfarnas landstyre eller att du justera henne? Ja, så man hickar efter det som kommer fram nu så vet det stora motstånd ute till fejsen att landstyrskvinnor ska ta och samgången här så arbetar landstyre och stora mot till det så att de kanske känns som det men några fyra ska göra det. Så håller de fast just ner. Vi ska göra det här så vant för att politisk avsämjoj och avskattnar. Och att det är en touch av verkskatland där mest det ganska att flockarna kommer att sitta i samgång och landstyrne styrs vad någon till att tutting man för en bröja sämje om det där men som hickar efter kallas ner allt som jag kunde gott huxa med man sätter sig mer pengar av på ena vägen det är omvärdering av gamla platsen det här gänga närmingar det alltså lärare och pedagoger och de som är här skulle nya närpoint och här är omsönar öliga vanliga och skulle inte bara också framtiden att det skulle göra men också som de som läser nu att sätta sin förra till alltså det höllen till tar närmingar som är nu är bättre så större jottan till tar omvärderingarna här och nu det är uppe och så annars så kan komma ända så att det har läsare uppe och till en större pastor alltså men det tar upp uppsättning som skiljer där. Ja. Samma Peter Grund är du samtidigt i hentan Atlanten, tudjara Atlanten via någon campus. Hon är inte partipolitisk till kunna gott sämjast. Är du vi på att hålla dessa koserna och få ett campus på standa? Ja, alltså jag håller det att det som är mest områdande och det Gärstan Atlant som jag ser det är att du har det omkvarv som ska husas där vet där. Att du har vårt som skulle undervisa att du har nämningarna mitt där och att det räcker till ändamål som vi vill i samhället så vi får en bättre utbyggning och ett bättre omkvarv till alla parter det är öllon och som så vi har alltid djupt imponerade av det av till eld eller till vilja som ligger i tjua tajmen som vilja heter. Själv är vi alltid otroligt skeptiska för omvälden något som är gammalt men här som för den hemma så görs den avtal och kan ju som alla parter samt om att heter de få in avtal. Plus är skjutlaver öliga näck tar vi ett efter förhåll till det Tromsø döms. Så är skjutlaver stor möjlighet för att vicka om det där röke. Här var det så att alla plats är till bostäder och när. Men ja, jag har alltid det. Jag säger som Axel, det är otroligt områdande att det politiska systemet är samt om detta.
Samt om jag har aktörerna vi i snär, ja. Ja, det är ju gott. Och Högny Høydal, skulle vi halta fram og så med kos, helt tjålt i eisen, jeg heter et mål som ikke parsta politiskt, men som vi da kunne ødel sammenst om. Vi tjålt effekten så tror jag när jag kommer att som alla lägger fram. Tack för det här tid. Alltså jag luckar vi marschen med starven då, för det är uppfattning samman. Och jag säger vet där det att för okkon fråskabarsedre till lichen la männa förjar, det är alltid värre och vi typ det har just näck för lite jag Arne. Och jag kom från universitetet som heter korallerna som bomärke. Ända korallen som saunar i smått och störst och löv kring sig. Här man ser i streimen och löve och stillstående dig. Och händan atlan hon kommer att kunna röka till. Vi tar foton med atlan vi hade som alla nämnde hon är helst för lite långt nu skulle vi välja joggen för missionen. Så vi skulle hålla kosten men vi är som var så ursleden till att kosten går visionen går men ursleden jag kan ha inte vill gå fra politiska skipan. Jag hoppas vi har haft små hjärtan så är det en slik vision och atlan som ska fram. För jag ska tacka Martin för att Joar Bedgens ska fråga en lång börja att det lätt hade funnit här Samson som Danmark spelar. Det största framsteg. Det största framsteg i första Joar Bedgen. Jag tror vi hoppas det går väl så dem. Så ja, och till pengarna här visst det var spårningen nu alltså. Så alltid hon är eller realistisk om till nu man inte gör några pengar men man sett för nästa år så man 3 miljoner. Men säger man så att det nästa 20 åren var det kanske 400. Så blir det nästan narskas alltså nörgrund som ger att ha vantande färgmeterplatser till det ser ambitiösa Atlanta vill gå. Och jag själv fan om man alltså vill fast om sätre som är också sövliga by sounds och visst sätter att vinna högskolan här havstån allt det. Jag ska komma in att kanske rätt men alltså högskolan och allt det här är alltså möjliga för att bitcha mer och få just det och få bondet att man helt till om man är Västerbridge så vi tar fullt under vet men halta kanske att fortsätta Atlant är kanske allute ambitiös. Mer ambitiöst fortsätta halta fast i kosten men mer ambitiöst. Halta fast i kosten men så cykla kosten. Och cykla kosten. Bara ta om det. Vi vill ta om det allt för lunch. Rotvang, kvärt sig to till hesa stora campus Atlanterna detta eisnära tog ta under vid tid och framsök. Outjust tackar vi under vid Atlanta och är särskilt fägen om att det synes att vara sämja om stedsättningarna av campusörsna. Tog att vi har i förrjon, vi har 2 minomskolor standande uppe i fjällen och i förrjon som minnesvärar över politiska osämjer, en i Hove och en i Kampställe. Självande skulle vi ha lästrarstö och skolor placerade här som det är liv och här som det ger liv. Så det är vi glada för, vi har alla vi glada för här stedsättningarna. Vi är nog så värren vi att lova i öst och väst tog vi sådär för oss att komma vi må ha fotbollspolitiken av beina kos att det kommande åren. Men har vi har nämna att vi som den enaste flockren inte har lova att Sorøtunnelen vill leva i 2030. Så det ger oss rum för vi ärligen hjärta att räfesta eisne andra ting och ta jag nog också med om. Så halt jag bestämt att campus är det enaste och törsliga verkatlanen vid nämna och åkara välskra. Så vid menar det. Tid menar det. Bill Justinsen, kvärt helt to. Ett störst campus av Fralsenon och i Havn efter två kosene som är lögt är miflockeren vi på den tid har ju to stand you here vi stay in fyra till vi alla glada för men alltså vi tid har ju haft landstursmannen och i mental som arbetsvis. Jag kan ganska bara snacka som vi. Ja. Gör det. Men alltså Rotvang säger det att Självan ska allt vara i havn och vill det ha campus ett annat ställe? Nej, alltså jag vill säga nu är händan Värskatland är en ekviliga visionär Värskatland och jag alltid det är fantastiskt att det är huar och goar visioner som kommer från ungkvarven och självon. Så att det inte är politiker orsak uttryck analfabeter som definierar visioner, men att det är universitetet självt som definierar kvart hörveren är av för framtiden och ösni har visioner för kvart innehåll det ska vara. Och till luck vi tog. I allt det är så när det öjer och skall vara. Och så hade det tutning att vi som politisk skipan vi komma och färra att vi koppla ut här som händer i omkvarven och granskar omkvarven
Och I allt det fantastiska avhåverst att sucha att det blir till I Tromsø att hava ett så störst ungkvarve I en utgöra I Norrland. Nu nämnde Höckne att han var uppvuxen att han har ginger en universitet som har korallerna som bomärke. Jag har ginger en universitet som har fisk silterna och så svartskaften och nu laxen som bomärke nämligen Lusens universitet fjörran i Glivron. Och jag alltid att just här att man ösne I en utgör Norrland och kvar tillfånges budskapen så stark och stor som I förrjun kan diska det här är väldigt spännande och det kan ska upp att mer spännande hvis det blir till att koppla till ösne till och huvudvinnor så är att det skapar synergieffekt och det kan skapa växter av bauen sojon på innanför granskning och ösne innanför nutjar möjliga innanför vinna. Men det stod I hela så tagat hit stadväg under vi hesar I Atlanten. Ja, det vi som flockor och som samgånga Jens Arena som landstorsmäver som hever sett detta I versk nu. Och detta något som jag hade inte läst det skrift att det bra politisk semje om att detta inte partipolitiskt. Vad säger du Bein Johansen var du eisne du nu tar du hört allar du reisner vi på detta något som till konstant samman om? Ja, absolut. Alltså, det är alla man har nu för 3 miljoner nästa 5 år nu. Det håller vi fast om oss nu. Och det ska vara minimum 3 miljoner. Det kan sjå inte, det vidare vi tar, det värskatland. Det kunde alltid vara brödningar i. Så tek man att man kommer här till. Men så ösne hitcha efter 18 så 5 år nu. Att 18 man det sauna lugga som alla döltna skärman här på. Så är det öliga tydningar vi hitcha fram efter. Netto för att skapa en nationen en som och som vi ösne har säga och gott på Tromsø. Det är snägg föringar lite att se andra väg. Men 30 miljoner till nästa 5 åren. 3 gånger 5. 100 tror. Vi känner Ja. Ta Wow. det nästa 5 åren. Det svär inte ordentligt på den nästa spårningen som Felagsbyggningen. Ja. Felagsbyggningen som byggas skall. Som efter hesi Atlanten ska standa liver I 2026. Skulle vi halta hentan välfunden I Lögmanshöll som Olav säger. Ettla standa vi ta I en lån och fralsen och vad säger du? Han dår äckna, han dår väl äckna att höra. Namngivna sådana men alltså är allt det att minns mig rätt så är det I längd av att 100 miljoner sätter jag till det här projekt I 26 så jag klarar det livet igen, det är fantastiskt och väl över så senast I december 60 så det kan vara det lyckas, det var ungefär men ja, självan skulle vi på listan samman med det och tror det inte hänt det som vi älskar inom man har gjort en ombudshandel finns det på plats vid kommunerna så ökar lagt ut till campus nu man har sett av breddan att jotta pengar att börja projektera hända ner felagsbyggningen och man har sett 3 miljoner av bäj till omvälla men ösen till att bitcha vojar hända ner nya byggningen så det är riktigt hänt I halt vi skulle sikta hackre vi fråskapar så det förja på en allt universitet en showerbygging. Alltså I hade det skoft att vi bara också showerbygging som ankor här politiskt röna spelen och det Men nu måste jag säga att det är bara 5 miljoner. Det är bara 5 miljoner I handen till arkitektkapping. Ja, och jag och 22 år är affärer så det hoppas att klara bruka pengarna så det är Olav Stavars sin driva samt så det var Nej, aldrig inte. Ja, om man stölar det till nästa år. Så vi klarar inte gånga bruka 5 miljoner I år. Men nu är det så brukt och I nästa år standa 3 och att I uppskotten så ligger lökningslötene. Men jag håller till att vi skulle sikta nekv hackrum. Men att allt universitet så är det inte tjauarbygging att snacka om. Sambandslocken är en flock och vi allt tjauar utsynet. Vi vill gärna till att vi bjöd utlänningen till att allt tjauar godkänt vid hövon status universitet I förrjun. Men vi inte ösniga föringar för att de har och ta kakrubingar. Högni Höjdal, showerbygging to Jag kan bara klistra sindra omkron på här som lagmaver, sambandslagmaver, inte ordentliga damer. Nej, jag kan bara härmas om att alltså Örmen är det otroliga färgen till börjar politiken. Första uppskuddet lägga ting var om att hacka Jotan Froskabarset. Det var alla flockar mot. Det var det rena fjäs så vidare. Till hänt öljan. Men vi det inte kommer så långt än att bara Nilsson är skilt till showerbygging och ordet show och allt show med samstarv mellan Sjöste och show. Och akkara fråskabarset har alltid skulle haft en vision att det är portjocken ut I heim till samstarva Jon och fötter vi är att show om bergstammar och så framvägs. Men bara uppfattar ordet show som lägger inadvänt. Det är akkurat övrigt bara och ta måste skilja så kan jag för en nära vision. Det har vi inte sett några pengar av än.
Det är några pengar även och vanan vid det sättet nu, men jag håller framvis pengarna är för oambitiösa och rutsigt här och så Men kom så vi mera pengar nu. Nej, nu ska vi vara konkret. Nu ska vi vara konkret. Jag har ju varit inne i Ullo Atlantia och fortsätta. Det sista åren har vi brukt upp mot 800 miljoner i Ullo. Flera av de verkskatten var lite när. Och vi brukte ju underförande samgång till dömes. Och så kan man se att det här rättliga ska prioritering. Vi brukte 314 miljoner på ett havräkningsskip som vi byggde i 2 år. Och ta är det inte nekv att bruka 400 miljoner eller kanske 500 på en fråskapacitet. Så vi skulle ivra att här säga att det är inte en stor ulle och neka så tutningar mycket som fråskapacitet. Så det är ganska nu. Det är framme så om och det passar innanför ulle och kameran rot vi så bara få en skilda budskapen mot läsa förarna. Det är ganska nu att jag ska ändra han skotska rektorn som lägger fra sig som har lagt stora dent och det är ganska till hesa flöjarna, sambandsflöjen och så löjska flöjen att säga att vi är fråskapacitet förja och så är vi fråskapacitet förja eller University of the Faroe Islands och University of the Faroe Islands. Att vi har en förska och en alltjåa dimension och till släppa vi allt som undan. Tog en gänger, vi skulle i eisen vi är tog att det är inte bara nästa välstrøy som vi skulle spyrja om ett eller när i det samlade campuset stände liot 32 var ambitionen men vi har eisene en spurning om längdtojar mål vi løtene är vid 1100 läsande och alla vinner fråskapasetre helterna av de läsande som färra nämma sig högre utbyggning. Vi är asyndemejen helten som nu väler fråskapasetre förja. Kvart är längdtojar mål tale av läsande bild hvis vi börjar hästen ändan. Ja, men Luka, vi märker till att hvis vi hända samgångar så siden nu inte kommer halda fram och anstående kommer fram med så för att det är först att täcka några 100 miljoner in att gå i en boskapargrunden som inte ska brukas till att bygga fyra så för att det sätta nämnder och råd till att kanna hur som man ska bygga, vad ska vi in i. Det kan gott täcka 4 år och är kommande ursteg. Hvis vi hända samgångar kommer halda fram så för att det bygga. Det är då vi. Och vi då faktiskt öliga väl att bruka pengar till Oilöver. Bara i år brukar vi 800 miljoner till Oilöver. Så vi vilja utbygga samhället. Tror vi det spett att vi sliter samgångarna för jag säger så här. Men jag hoppas att vi kan hålla fram. Det heter en Atlan som skrattar sig med klara för gångt vi. Men längt tror jag Atlanen må vara att vi fylltja vi visionerna till fråskapasetten. Ikke at vi som politikere kvar sånn leie ganger vi er i Atlant og servera, men at det fråskapasetere som lokomotivet og drever okken som politiska kipan at nå er sånn visjoner, det er halvdig givet tøytning. Nu får vi lycka atter og spåre. Jeg vet at vi har eksploderet at svære atter på, men hver skal ambisjonsnivå i tjokken litt jank, hvordan lesende skulle vi ta om tøytjar? Ja, jag vet inte om jag har något avstal. Jag håller det en fantastisk värde av vännen att vi nu har fler läsande i förrjun än vi har utomlands. Och jag håller avgjort att vi skulle hålla fram att tog kostnader. Jag håller även vi skulle göra några fyra att få utländsk läsande att läsa i förrjun. Jag håller vi skulle ha några utbyggningar som man bara kan bjöa i förrjun. Att fråskapasetre blir ett spännande steg att komma att läsa så outgörs skulle vi hålla fram att tog kostnader. Gärna fördubbla innanför Tujar fördubbla 2200 Högni Höjdal helt to att vi eisene skulle sätta kostnader högre ta kommer till tale av läsande. Ja, det är alltid outgörs men det är samt vi rått att tror vi skulle alltså efter som politiker hålla det här vi definierar vad ett frälst universitet mäknar att göra hvis de får där ute karmanar och där ute pengarna. Och till alla 2000 vi ser till 2200 nämningar. Det har också spär med att alla föringar ska uppbyggas i förrjun. Fråskapasetre ska sjåvande SVR det här post som man kanske börja och hejan ut i heim och hemater och driver eisne inte bara nämningar eller läsande men eisne granskningar faktiskt till förra. Så utifrån tror jag vill säga att ett nästa och göra det här och få att förmedla till större upp omframt läsare uppbyggnad och det här omstönar. Så tycker vi tjata allt för lågt. Vi får vara bilden nu. Att det kanske vi på 3000 till tjata. Det blir väl till. Vi var inte hittat Troms. Så skaleringen på 1500 nämningar. Alltså vi må vara om man uppskaleras. Ja, men så må vi göra det. Och då får vi göra till vi får det första omfär i Liot samarbete grund kvar ska mål sättas ta det kommer till tal av läsande och fråskapasetre.
Ja, alltså politikerna har sett ut tölen i fortsättningen. Det är vanskligt sån att sätta tölen i hur snägt så läsa kamp. Nej, ett mål kan man ha. Men ja, men alltså målet må väl vara till att vi har såna kvar utbyggningar vi har fram. Det är till och egna folk och till andra och utbyggningar som du kan se lite närmare för. Och tar ju så skapat dessa försträtnar och ett omkvarv som är attraktivt för och egna folk och för folk så ska det nog komma. Men på parti har vi inte, men i allt man ska göra karmarna så vi är att vi kunna mottaka neckmoir läsant och neckmoir en bättre förska potential. Så karmar som man ska kunna växa, Axel Johansen. Ja, för nu visste jag inte om man skulle ösna presentera sig vid en bomärke så har ju hackna och bild. Jag kommer tax för att man var hokeren tid. Det var ju inte så spännande. Men nu var väl ju syn så det in i Ullöv att det brukar gå Ullöv nu och det var en tryggt för framtiden. Det är faktiskt akkurat det som är tryggt för framtiden. Så man brukar alla Ullövna gå och tojon så att man inte överskott här inte lägger pengar det så just det är väldigt tojer så vant vi den vackra och kemiskt stäcker det upp till man inte lägger pengar det så just. Så det skulle vi göra. Kvoi skulle vi ha förskapet för och hur ska snacka uppbyggningar som möjligt. Men kommer att alla uppbyggningar. Det är alltså vi får att ta in och snacka om exit förjar. Det vill säga föringar för outland och uppbygga sig. Jag håller man säger att det har gått till väl 300 för det Arkange och alla i helt kom åter. Så vi måste och rycka tillfället alltså ungdomen. Så skulle det ha så det uppbyggningar för som möjligt. Det ska missa det på 1500. Att så kommer ut att det kan säga att det är inte sekundärt alltså material är östen fint men till ut för sådär föringar så stora mån som möjligt ta uppbyggning färjan och så får ut att det kan säga östen för att få välverkande frågskapacitet till granskningen tog skulle vi männa samhället och skulle granska i förska vidskiften så för inte andra göra det än just vid i färjan och det är kanske först och främst frågskapacitet som snabbt åtta för granskningen. Tack. Bara Stein Nielsen, under välströn nu så tid har vi ju formannen i futjarnämnderna och i ena tjänsten man talar om futjarliga ansvarlighet eller arbeiderkänsla och så framvägs. Ta kom det upp att vi må kanske utsätta några av oilövnen. Händan oilövan ligger hon alltså det vakt ut i svingen och hetta en oilöva som sambandsflocken kan finna på att säga tamo bojar vi. Nej, jag gör det inte. Alltså sambandslockren hur vi just projekten från början av vi har planerat och så vidare och vi det fejen om oss här vi ombyte vi Torshavn kommun och till alla gröna ösnen nökor det har sett krav till lockon som ställer för plus skipanna tog att vi skulle vara ute här i halvt av december 2024 så det är rättliga kött. Det har sett att kräver att vi sätter pengar av och bygga eller ombygga i första omfärre den gamla vändingarskolan så är att nämligen kunna flytta här ur hela statliga byggnaden till här ska skrivstå folk i Torshavn kommun in nian och i vändingarskolan så det är givet mig nästan säga. Ta det sagt så är sambandslocken alla tynar arbetsframmotor att detta ska bli ett allt så godkänt universitet och mer upplyst det lika vi att han äntliga godkänningen för att komma plats omsökning för att det är först i nästa år till näka godkänning av myntlaga här hemma kvar ska ta över så gör som manklar ta för det och är så mycket firmar var de otroliga valvisionerna till alla här eller just står någon om att vi skulle sikta hackre, vi skulle föra allt showa och vi sambandslocken hos dig 8 för mitten Anna vill det undanförna samgång inte få en gåva från någon nordisk 120 miljoner till diabetescenter inklusive granskning och så göra omframt att nu har vi skott upp och ända gjort pengar ur folkadensjonen till en höggranskningsstation och i förjum vi alla datans lite så göra här är det just onkel hos jag bomsna inte heller vi måste få utländska pengar granskning alltså allt showa granskning är utländska pengar föringar kommer alltna jalt alla granskning och helt det släpper inte svär på det här tog vi tar inte tog Weiner du släpper att säga helt stort hur så när läsaren skulle vara här om 2 år. Nu tar sig en bomärke men fisk pengar i tjänst det var riktigt hukar och att äkna så är nog också någon hukar men ja inte mycket alls jag var 8 år men jag hade alltså det som vi skulle göra till Sean till att skapa trunajen och skapa ett läsare omkvarv så vi tar oss som här på. Hur snägt läser du i 32? Låt mig lucka alltså han fick form. Ja, det tog jag. Ja, jag ska nog börja. Och det som är det är att östen till vi östen männa till uppbyggnad det här var BC3 östen gläser hackarna vinner högskolan männa till uppbyggnad och skapa uppbyggnad som vi tar torva här på en sammanhang så till kvar för att ska först till 4 tillträcka folk här till Lucas med till Hunter Trump så och till jag vet inte men man kunde sagt upp mot de 2000 ska få det. Gör så. Upp emot 2000 om 2 år. Tack för det här första omfärdtid och nu kommer till för att boka till kombinen och slappa sig av. Så ja, nu får vi i programmet någon och i skronne. Nu ska det snickva sig om granskning. Och
Till verer, ja, klappa. Och det är Magne Moore som är prorektare för granskning av frågskapsrätten som kommer att sätta karmanar runt om till nästa ämne. Gör så väl, Magne. Tack för det. Och tack för till Tikan Öll som är kommit. Inte minst flocksfolkene. Ja, jag får snacka som granskning och jag får inte fortälja dig att en ulöv granskning är en nog tryggare ulöva än att köpa Tesla-aktier. Du tar vita digger. Du vita att hur man köper pengar 1 krona till granskning så får man 1,01 1,3 anpakka kan man leda granskning till då. Så det är inte bättre än att spela Lotta Rönon som det vi gjort. Men jag får börja synter att snacka synter om vad granskning är och vad vidan är till att ofta tar jag höjre politiker och tar som granskning så är året brukt och något i flänk. Och ofta tar det över tar om frågskapsrätten så är det ganska 55% fokus på det utbyggningarliga och öda lite fokus på det granskningsliga. Så vad är granskning? Granskning är ett eller annat sted leidan efter fakta eller leidan efter sannleikan och grunden till att dere har grunden till att det kort om man är i bilen där är på grund av granskning. Och det här är så tror jag när uppe i ganska tror av timon största paradigmskiften som har brött hemon som och lever i det. Galileo Galilei som det känner för sövundervisning visste ju att solen är mitten i universum och inte jorden som var helt det. Det var öliga kontroversiellt och mer var sett i världehalt och i Aravus. Och Darwin fortalte ju synder om att vara omställnings vara brötingar vara starkare till att omställa sig till bröttar omstår är det som har skapat åker som folk och ett eller annat sted är i åker en parser av naturen och inte så något urvise en annan livande liv. Och Freud fortalte ju synder om att och kanske inte en gång av utland öken är herrar i egen huset. Och det är ganska dömer om ting som har brött värna, just värna till ett bättre sted och eisen är vid till att skilja ganska och själva människor i bättre mån. Och då är jag snackar sen om vad är det som händer när man ger granskar verkskatlan. Ty ofta virkar det som om att ja men man ger en granskar verkskatlan för att kunna beskriva något men och en kanning till det samma som granskning men tar man ger en granskning så sätter man sig en granskning eller en spordom och det här kunde vara kvui tosker och väck till dem så där som man hörde där vi gör. Och så utifrån att ger man så en hypotese som man så alla kanna och månaden och vysentaliga granskning eller granskning som vill klassificeras som vysent i mån till vildaliga kanningar det är att man brukar ett vysental hotale att säga ett hotale man samlar data in och på en måte som är valider, som är trycker. Det är så man kan ståla på att det är data in som man får. Och det är extremt viktigt i världen som lever i det. Och ta en greining av data fylker eisen en vysendalien hotaleie. Det är så man greiner data efter en vysendalien laste og man tolkar data ikke til egna vinning eller firmon eller kun vi vinner som bläser akkurat då men ut fra nokron vysendalien metoder. Og hatt det som måneden og ta ser stärka vi att häva vysendaliga granskning. Men så är det extremt stort etterlit vid granskning i mån till vildaliga kanningar. Du kan för du hur framt nytt material så skriver du en vysendaliga grein. Han har sendt du in till ett vysendal tojarit ut i hemmet, ett allt så tojarit. Och detta tojarit sender så hesa greina till mätingar. Så det som är en jämnliga mäting som är kanske principet att för alla vysendaliga kanningar. Det är så ohefter serfröingar mäta så om det som görs är det något störst material, är metoderna rättar, är data tolka i rymlut och inte orymlut. Och kan du verkligen konkludera det som du har gjort.
Og ta og så hentan her visendaliga greinen er godkjent og allmanna kunnkjørst og en alt så tog i det, men så har du skapt nutja vita. Det er således vitan vi til i heimen og det. Og tog det helt og medalja står en tutninge og i verden i det, her hottøk som fake news og så blivet jaunsett og som en samfunn og nesten vi verilige vidan, og det blir utrolig ringt å navigere til borgerne. Så tog granskning eisne og medalja viktig for folkarei i det første samfunnet. Så kommer jo til at man skal omsette granskning, det som også kallar for translationella granskning, der man har funnet det av noen hvordan omsetter man det til brøydingar i samfunnet. Og det heter det som brøyder verden alle tøyene, og hvordan ser det ut utan framkomne London. Ja, hadde vært syndrom granskning og sånt, og det der granskning hever eisen dikt, altså det er eisen et hierarki og i nær du verilig kan si han ega. Til dem kan et granskningsprosjekt som ligger nyalige og i hese pyramidene, til metodene eller granskningsdesignen som ligger nyalige her, det kan man si, det veikaste, og det som ligger hakst her, det det sterskaste. Det vil si at hvis du bare gjør en kanning til vildarlige, til et tvørskorskanning av hvordan det første samfunnet ser ut, og så først var det lødemynd, og det er løyde du kan verilig si, eller du kan få noen tetjen om noen ting, men du kan øyla ytla konkludera noe. Og så det langer opp etter nere til kjemer, men hvis man får helt opp i toppen her, da man samlar alle granskning, og det det som serfrøyen vet. En serfrøyen, han ikke bare serfrøyen det som han selv gjør. Han serfrøyen og tog økene. Og tog det ressurser som jeg også det politiske samfunnet kan bruke. I London brukar man myndelige tjenester, til å granskere, professorer som eksperter til økene, få oppgaver for samfunnet å løse og svære på. Og ta får man opp og i toppen her til metaanalysnivå, for at henta seg vita. Stedet for at man til vildarlige fer sin til høyre ena tøyna, og så fer man til venstre atan. Så hatt det vært syndere av undervisning og hva det og tegast vi her av stånden. Og det som jeg synes som en avbjøring, og jeg håper ikke fornærmer noen, men det skal ikke tenke det personligt, hvis det det. Så en granskar som chefrøynger i sin øtje, han hvis jeg si at dere cirka her i 2020 etter en tøyerlinja, så chefrøyen alltid som det fremmefyr. Chefrøyen vet og kan gita om hvordan veverlagsbrøydikere kommer vi færre der, hvordan toskaståndene kommer så ut, hvordan vi samfunnet mennast, og man kan ta oss for å suttje hva for avbjørnger samfunnet kommer så ut, hvordan kommer det første samfunnet så ut om 20 år, 20 år, 30 år, 40 år. Og en av avbjørnene som jeg alltid det at man snakker om det politiske systemet, og det kanskje ikke tid om personer som politikere, men generelt det politiske systemet, i all røyen til skipene som må grave opp med, så og kanskje avstanden i midtelen, tikon og åkon forstår. Og då blir det øyelig ringt å kommunikere. Det er ikke tilfeldig at jeg hatt det med over at jeg går. Men, lett heller ikke, men så hvis man kunnet huske førska til politiske førjer, og tikon som tar avgjører, tar stånar som krever landet, og i retning, fram og imot det som man i det, at det gikk etter London rundt om, og det som gjerne ville kappast vi, og skulle være alt sjå av 70 grader, og skulle være uteverende, og skulle være ambitiøs. Ja, men det ikke særlig ambitiøst hvis man gjottar flerfalda minne penger til granskning i det første samfunnet enn man gjør utan London som skulle kappast vi. Det akkurat som en orymelig kapping et eller annet sted. Og det sier ganske sindre om hvordan rævfest ikke Det er noen gode ting som er gjort, men så ræv det langt fra å være nøktant. Jeg minns at jeg leser disse bøysene da jeg en av gekka mine med, som heter Heimerun og Joar, og handler sindre om hvordan Europa så ut, og i Aron Krutjene, og hvordan nok verden og brøtje, og hvordan komplekser verleisen det. Altså, det er utrolig kompliseret å være i verden i det. Og ting som var øyelig einfølt for faen og sjøen, det valgt inn i øyelig komplekst nettverk. Og det nettopp det som granskning kan. Granskning kan håndtere hvordan kompleksitet,
Och vi ska ta ett gott öde som innanför hälsoöde som är precision medicine, att man för i åren så gärna hej en pille till över till dem som har högt blodtryck, till först att ha mediciner. Och där vet man att det rickar av några hafa folk, det rickar släcke av några andra folk, och det ger målsatta virkning av några helt andra. Och där är man arbetar man nog mer att för orientera och integrera något imisk slö av information. Och det är så ett döme från hälsoöden som kan ett eller annat steg överföras till andra öde. Ja, jag har några spårningar till digon, men att jag bara helt stort att visa digon att livet lite över den granskning som fyra först och fråskaparsättelsen. Ett tal av visnalling greinen som är utgivet det sista året, det är 2020 samarbete vi 21. Det är jaunlika meta greiner som ganga i rättna rättning, och hittar efter hur nog starfolk och gräva så är det ett utmärska urslit. Och hittar i imiska delten så tycker att innanför ölen och imisk ökör här och granskning som jag alltid att samhället har kunnat brukt månader bättre. Och fråskaparsättelsen här är också så professorer och gräva läktare och gräva adjunkter. Och så här händer bossen här som är den nomsläktare. Och här är en bolker som har rena undervisningsskilder. Här ska du undervisa 100% till som part av den starve. Och det som också arbetar öle harst vi nu till att få flott flera av här som folk någon över i hette öde här. Men kvar är för en person som är 100% undervisningsskilder knappt för kommer in i en position här han över helt naturlig granskning. Ja, men så missar man alltså en halvan undervisningsperson. Och det är något som jag alltid har varit dejligt att förståelse för att hvis man ska mena ett modernt universitet, så är händer transitionen grad eller hon är inte gratis, hon kostar pengar. Så ja, jag har några spårningar eisen som Johannes som jag också är att jag kunde diskutera, och det handlar inte om hur så kunde grupper jag vet när grund av samhället, och eisen eisne skulle politiske fører ikke eisne arbeid videre grunn av så det er utgangspunkt og tog som jeg visste i åren om hva visendelig vidan er. Og etter veldet hvordan atletiker og i tøtjelig er styrke gransking og i førjen og av fråskaparsättelsen. Det er den første spørningen. Og her er det godt hvis de kunne diskutere eller svære rettelig i tøtjelig. Förska samfället är öde lite, det är öde stort och mittlon alla stonar i förrjun. Och tog hux ge att det ger eisne och några 4 månader. Det är otroligt stora 4 månader att vara ett lite samfälle, att vara ett enkelt samfälle. Så hur att det är tötsligt att nöjta förska granskare och förska granskning, och hur kunde tycka huxa dig att granska grunda i samfälle eller mannagång det blir mentar i samfällen. Kunde jag också dig att hvis man var ansätter av fråskaparsättelsen eller en granskarstånd i förrjun, så är man eisen i myndelaga tjänster som radio till samfällen. Det här man ska göra, eller hur kunde jag förställa dig att det kunde se ut. Och så var det kanske inte inne i att i tjänsten och åren kunde jag hur så fokus skapt ökör här och är fantastisk Center of Excellencies i förrjun. Kunde jag häva imisk granskar ökör här och sett ambitioner om att vara bäst i världen eller vara i världens lidande, och samståndet skulle kunna gå fram till att trycka de ökene som är små. Det är lyckliga granskar ökene som är ser för oss. Så spårningar, hur är framtida visioner här tycker av granskar ökene, och här är det dejligt att bli svära i skip och brett. Det är det. Ja, takk for disse leksjonene, Magne. Og vi får bare beint og gongt og spørre hvordan atletit og tøtjelige er styrke om granskingene og i førjen og fråskaparsättelsen til. Nu er det så også med at det ikke fra at det er atletit ødel. Beiner, du slipper atre begynne nå. Ja, takk. Hvordan er atletit er styrke om granskingene og i førjen? Sjån, det skal til, det er sjån pengar. Hvis man skal referere så skulle pengar til.
Och det är det tydningar vi ska att vi granska som Magnus vinn ja alltså bad have it stand here as den golden ner och spärrnar pass och allt det är såna ursliga granskning och så gör det elven där tills man kommer fram till det är ösna ursliga granskning att man är klar med så såna. Så det är kvar för refasting att vi då så vi så om att öka om jottanen till granskningar raje som är kvarts 6 miljoner där. 6,5. Ja. Skal hon med landa det kan man gott hitta efter ja och vi nämner dens och jag kan väska några öcher som man kunde till dömes det kommer kanske innan 17 så man kunde för mer in och granska och männa och så vidare så det kan man hitta efter. Så en ökt jottan till granskning för Jag ska göra första små mer pengar till. Mer pengar till, okej. Och lag mig hur vill jag tid uttryckliga med styrkung granskningarna här av frågskapsrätten och i samfunnet. Ja, nu har vi nämnt det som kanske ligger inte bönlöst till frågskapsrätten Johan Berg har vi no Nordisk som kommer i diabetescenter vi till granskning och vi mästring. Det ser vi havgranskningsstånden och här är det avgjort också näka som är alltid att frågskapsrätten skulle vara integrerad av pastor av är steg 4 och skipa 4 och kanske haft utbyggningar innanför ja orsko omkvarv och allt det som tanke jag synder upp att arstes östen som en framtida vision. Ta det kommer till konkreta pengar. Så är granskning. Hvis du skal ha veriga granskning som månar, så nyttar det ikke å vidlegge 20 miljoner eller 15 miljoner av futjarlåna. Det skal nekk mera til. Det skal alt være samstarv, det skal alt være pengar, og det er så ikke jeg vet at onker er klara. Mitt landet har onker finnes ikke halvt av 40 miljoner halvt av hver i en sånn, ja, granskningar, männingarprojekt. Du må komma vi onkel själv i början. Vi skulle lägga grunderna vi har gjort en ekka pengar. Mer än det bara. Nej, jag får inte säga 20 men den största parten av granskning av pengar må och ska komma utanför hvis vi i färgen att lokom verkligen näkra allt innanför allt av granskning. Du vet att simpelthen inte räkna till att sätta 500 miljoner eller 1000 miljoner och till granskning och tror det nejot och vi har sambandslocken har sagt och vi arbetar aktivt för jag finns till dem som nordisk pengar till förjar jag finns ju havgranskningsstånden Atlantis att stånden för den här 5 miljoner men du vill se jottanen till granskning granskningsrai hon ska växa omframt att vi då sauna ser för en hälsogranskning som Magnus är en av huvudpersonen innanför det, så har vi runt att sauna till nu ett hälsostyre, och här har vi ösen runt att sauna kräftorna, så att granskningen här ösen blir mer en naturlig ingreppen pastor, men det centrala i ödlån alltid är att vi har upplagt här ute av Fröskapsrätt Sverige. Axel Johansen, hur vill jag tid och gärna flösten och styrka om granskningarna av Fröskapsrätt? Ja, vi vill gärna styrka om styrka om granskningarna. Och då är att jag granskning och får inte vi här på en. Men det är också några alltså ser för granskning och så sägs. Och vi det sker att ska svanta några andra gärdan. Nu tog Magne dömi om förska torschen som ett land fyra. Så han det är tosker och är så i hemmen men vi inte kan gå åt vi granska om det hiten i sjön någon eller det overfishing och så där så kan svanta några andra för ganska då. Och tar vi de sjukor så är det några allvarliga sjukor som säljer just skaldande förjon och vi inte kan gå åt att granska eller för det så kan köra vanta andra för granska eller för det. Men det kommer till granskning så för Janne så är det tutning till armslångt av principen. Så vi skulle göra pengar till karmanar men så måste det som granska finna ta att granska i. Och i löten är jottan 2,5 miljoner kronor. I halvtid var uppe mot 90 miljoner kronor för att få några sjönne. Och maler sig Janne så är det nästa väskoj att fyfaltarna som kommer på 15 miljoner kronor. Och så hade väl östra granskningar rai och resursjast, han fyra sitter inte mer här på en. Och här har vi det alltså nog så stora måns alla hur avsamon en sektor huxa. Här då tutningar vill som brota till nior och säga vi sauna alltså fyra sitter av granskning, det allmänna granskningen i förr. Saman Peter Grund, vad säger du till hur styrka vi de granskningarna som är bäg i samfunnet och här av Fröskapsrätten? Jag har alltid vi fär bara samgång med Axel och fördoppla Jotta. Jag kan så. Nej, nu kan jag utfra att jag snackar vi granskning att det är 4 gånger annan granskning än akkurat bara det som vi har innan för 6,5 miljoner. Men jag har alltid att vi har en framkomst samfälla som det förska och kvar vi har sådana kvar ovisser runt om och till dömes så här var inte någon och orskarna inte minst som vi har i näck större mån än något annat land. Så är 6,5 miljoner egentligen ett näck förlagt här. Alltså signalet att vi bara granskar för 6,5 miljoner näck förlagt
Och så att det som tar så pengar kommer är stans så att man kommer på sig av 4 miljoner och här är en chau som har 6,5 miljoner sätter det. Det är klart att det är så jävla neckförlagt då. Så här ska vi vara mer ambitiös. Ja, men så snackar Axel om armslångtarprincippet. är faktiskt vi på det, men jag haltar jag för ska samfälla öarna ombea granskning. Alltså vi tar jag kunna ombea granskning hos det pengar det. Ja, titta vad nu skältast du redan går om kvui inte tosker för ju. Ja. Och här är så det Allinges och dolkar så är det vävlas kvui här var det inte sist för jag sett granskning igång så vi kan finna ut. Ja, ja. Är så vi på att man för mer aktivt in och brukar granskningarna till att skapa vidanar botten under till politiska isne. Ja, självande, men är det sån världen att man tar som bestilt granskning och tar bara nästan att ta sig om Danmark och Hagranskning och sånt. Alltså vi har alltså en house då. Hon är allt vad stöje. Lyckas något annat som är frågeskapacitet och lyckas som några är världsklassland som är bä innanför det som granskar Roger, vi allt få en pengar och det som man så görs i samband vi Jotan till Horizon 2020, ja. Men akkurat drömmer och jag kan ta hörsla först. I akkurat välskra har vi sett 20 miljoner till i akkurat futching av väldeft 20 miljoner att granska Roger. Men det är inte några repa. Alltså granskar Roger 6,5 så kommer det bara 6,5 men det är inte repa. Och du menar 20 miljoner om man säger 6,5 ja. Det är bara en fördubbling men det är inte bättre. Nej, jag hade inte några repa men det är väl att fortsätta här självande, ja. Om fram till det här fyrtiden som är men akkurat drömmer och Magnus säger det så väl alltså att frågeskapacitet ett universitet det är inte en skola det är ett frågeskapacitet ett vitanarsätt här du ackumulerar upp i vitan att vi tar voicen som är uppbyggt där över flera tusen år och akkurat vi sjön att vi får frågeskapacitet och granskar ungefär som självande bitcher att här grundläggande voicen där greinarna alltså naturvoicen samhällsvoicen och humanistiska voicen som brukat här. Men när vi brukar så det förjar som till empiriska grundlägg som akara experimentarium. Vad som är döme inför naturvoicen självande allt det som vi har och orsk och anna gera innanför samhällsvoicen salafrøy liten samfällen fyrsidning eller samhällsvoicen fyrsidning liten små samfällen innanför ekonomi tillfånges boskap tillfånges ränta så vi budget här till några såna här center of excellences det är också drömmer men hur skulle vi realisera det var bara för att jag ska se såna andra men jag var otroligt harmar om fortfarande ändå säga att nu ska man köra ner på granskningsparten för ska försöka man skulle göra senast och att vi hade ju sett 16 miljoner out till ES-granskningen så fortände ju nutjo granskningar rösta hos det vi 6,5 så vi vet att har vi kärs granskningarna vi har 6 miljoner sådana för några så vi är nu säger 20 miljoner till att ägla det men är också granskning till bäge granskar Roger men inte minst han gjort han frågeskapacitet för till att du kan ha så störvande här självande en lektare granskar och undervisar annars är det inte ett universitet. Annars är det inte ett universitet. Rodvang, nu bröt är lutcenter. Det här vi att vi i förrjon hava högnaverden i att vi hava nekvar granskning. Vi har granskningsståndar som havsståna och fiskealling och så från väg så har vi frågeskapacitet i eisne. Hur så kunde vi styrka om samstarve i middelen och lugga som lägga krafterna sitta mer samman tar vi tog som till granskningarna som fer fram i förrjon hovast allt. Ja, det har vi alt for løyde innlyd og til å si akkurat hvordan det samstarvet skal være, men det som er skyldig det er at det er det man ønsker. Og det er for å vite at så avgjørst at stola tog at man samskipper det bedre, så at man får mer på sjur. Og pura samtidig har vi sagt at vi være nødt til at granska nekv meira ui okkara. Fiska tilfannsje, hev gransking som halt. Det jo en grundarleie under okkara samrøyngon om at nå i samband vi oppsjåa fisk, vi omheimen, til at vi kunne vise av visundali urslit, hjelper jo okkon i okkara støve. Vi tar vurs til dømes at vi røntgelse som onkur heldre kan bliva ta nutja makrel eventyra er vi sjølvande eia granska og tøy hvordan kunne vi gagnøyda da hva for avlengar hever da for men tar man så hever disse granskingene som nå kanskje en stående utanfor frågeskapacitet hvordan kan man få gagnøyt til granskingene så hun eisne kommer til gagns og utbyggvingen her og setren kan man gjøre en koppling i middelen stående
Så läsa fulltidsgranskare eisen kanske möjligtvis skulle undervisa så man kan uppbygga vidare grundare utbyggningar och tog ju eisen. Til dømes, og hatt vita tid helt sikkert nekk meira om enn hva det gjør. Men tar det att göra slika reformer här i man för in och så bröjter man byggnaden och visenta stålen som vi har i förrjun och så Kan jeg lukke deg til Altså, det som jeg hører, nå tar jeg fyrre ganger til det her, fra folk som har skylfyrt, og her de sier at i førjon man nekk bænknare fire at gjøre gransking sammen vi vinnene enn man ærestane. Og kanskje har vi dere grunter til å være væren vi tog, særlig muntlet her at man för bench för det vinnan som reist granskarna eller granskarna granskingar omkvarve skiljer hvordan vi sagt eller vi fortalt mer av folk som har mer innlytt og hattar enn hva det har at det nekk mer vanligt at man utenlands gjør gransking sammen vi vinnene. Men sjølvante en vante her at det blir til bylagda gransking. Og det skulle vi ikke ha. Men annars er det at til dømes gransking og i okkara fisketilfønge, det er helt naturligt at lete en parst av tilføngeskjalt noen futja til. Det har vi bruk for. Det är till år intressant. Bill Justin så skulle jag ta en parsa till för stalt någon skall brukas till granskning. Ja, telefonskjaldet skal åpenbart futja allt. Det skal gjøre futja gerande stegen, gjøre en boiler av føringen, det skal futja alle sig vellyftene. Det ikke største tilfønge? Det akkurat største tilfønge? Ja, men vi betaler all skatten i det samfunnet. Vi er enda målig at vi bruker til allmänna kroner som kommer inn til å futja alle ser vidskiftene som då. Så tror ikke vi på at ta en parst av tilføngestalten og Nei, men jeg slett stoppet. Jeg tror ikke svære på en spurning som Ruth sette. Ja. Jeg vil gjerne svære på noe annet som du spurte om. Ja. Og det at Magne Moore hadde sett en øyelig avhørende spurning hvordan atla tid og utøkjelige at gagnøyda føreska granskare. Det hadde vært en ser avhørende spurninger, og i samband vi alt det som er Gingi Fyrsen og Søgnasene, i samband vi verre og tryktarpolitikk, så hadde det øyelig avhørende at kastat han bolten ut og sia hver granskingargrund av vitan i fargen innanfor det feltet. Tog vi som politikere har bruk for å teka avgjerer av noen økjon. Hver finner vi granskingargrund av vitan innanfor verje og tryktarpolitikk. Tog det snur som akkurat nå til framtid. Det er noe helt annet enn fisker og tilfange, men så at nytt granskingar ødja skal opparbeides i fargen som Ta vita tid, og tid vita øyne om ta vitan finst eller ikke finst. Vi snakker bare om vi får ikke innlid, men vi tar skilt til å skaffe oss selv i innlid. Vi føreskon eion, føreskon brillon, og granska i økjon som kunne hjelpe okkon som samfella at hega rattar støver øysene hvordan okkara støva i heimen i det. Så rektoren, da nok rektoren til noterer, vi skulle ha en veldig akademi eisne. Og det krever eisne futching, kan jeg høyde alt hun markerer? Ja, akkurat her da har man vel til å spille stinen som sier til at vi kunne kjøre sånn her rektoren, vi har så mye oppbygging og alt mulig annet, men at det her, det er dømme som jeg sier, at vi er her midt i Nord-Atlantshavet, midt i hemsens meldre, og så man skulle vi eisenfære at det var gransking og oppbygging innenfor diplomati og utenrikspolitikk og alt det. Det er pura samtidig. Men jeg sier bare at det var gransking, jeg fikk sagt alt i annet, men da man tar seg om grundgransking og frasagransking, og så gransking som vi skulle si er verst at han har tenkt, eller vinnertenkt og tydelig, så kan det ikke være noe sammenlignes, men man skal bare, altså etter man spennende for en eksamen. Og vi har jo gransking i vinnene, og vi har ymsa stående, og et som jeg har rønt sagt, nå er det kanskje sinne naiver, men jeg hadde jo spørsmålet i selvvare, og underfaren rektoren og Olav, at gransking for oss, vi må øke gjøttene for å få mer gransking, men gransking er jo alt så. Så hei det vært mulig at for en sauna for det første mer at han penger med tæva, og for det neste har sett et tøyme, la meg råbe det til, som professionelt bare arbeid, jeg vet gransking har hevet nægge av det, til å sitte og gjøre så omsøkner til å få så mest skal av verskaatlaner fortsager av til dømes ES-granskingene og alle Det er jo så størst arbeid bare å gjøre det professionelt. Man finner nægge penger til det, så i vis ikke at nægge flere granskingspenger til å komme til. Her det nægge av verskaatlaner. Så når vi går huskått om hvordan man kan flatte sammen. Så det tar som man til tilføringskjalten. Vi gjør det faktisk underfærende samgang, og vi tar 20% av det som rønter opp på sølven. Så vi eier altså 13,5 millioner i en grunne, som bør av
har sett det till öka vilja av fiskatolfönchen. Jag hade en samgång jag glömde det. Det är bättre till annars hade jag brukt pengar till något annat. Så här här är pengarna är så här. 13,5 miljoner till tax. Det stämmer. Han går ner till. Axel V. Johansen, du ska släppa fram här till markera för Lutz och Janne. Jag alltid alltså sjön är det allmänna granskning som vi politiska först och främst har av utav det högre förjärlåna. Men det ger inte alltid om förskapet att tattar samstarv och så vinna i några lökröcher. Då nu snackar inte om att det är en arbetsfyrdag som för en av som firmon, men som också en lufröj Berge Elling och fiskvinner så framvis. Så är det alltså av för alla vinna och för förska samhället att man granskar mer det. Och här kommer pengar komma från oss nu. Och jag syns man hickar efter vet att tala över en påstågång av PhD-läsande, det är växande, men det går gott växa mer och kanske också här väldigt större samstarv vinna. Men som hickar efter så Magnus. Men låt mig lycka säga att samstarv vinna, men Magnus säger eisen något annat och det var att den allmänna fyrsidingen som alla tojerna har bruk för sväron och på hetta och hatta som de kunde grunta tycker stora politiska och lowarliga avgör och kunde tid inte eisen förpliktat dig till att sätta några PhD-are så snart av vidanen är här och inte bara man köper en konsulent utomlands från och så får vi några ärenden. Ja, helt avgjort. Och det hade jag säger att man sätter fler pengar som också sätter space så man kan ha PhD-läsande, men också så man kan ha granskning här så sätter någon ett är det ju som har kunnat vinna ett är det ju ett universitet. Talar kommer till jag får det skulle säga ja. Det är så för vi är. Ja, nej men Magne här här hur snack var visste det gröna så allmänna kungjordar och godtecknar här på en. Så var det att helge okej så läs om mot till det högsta stötterna från franska men det var öliga ims säger från imska fakulteten. Ja. Till dömes hade jag sa att det var hade det någon styttningar hade det var namnsfröjliga dalten. Här var öliga på här är inte professorer och hvis man ska ha alltså universitetsutbildning innanför det ökes man måste ha en professor så ta över mal. Klapp. Det vill säga att här trängs till att styrkast grundläge under utbyggningen må styrkast och så kostar det ju eisne. Ta Magne för uppgradera namnsläktarna till att bli granskare så manglar man pengar här och så må man att komma bitande efter en i högre jotta. Ja, det är inte alltså som sagt så slår 1500 läsande och några som var mal här på ett och allt alla här så att det jätel till minsta läge också i mor. Så är det kostar ett större jotta och stäcka akkurat namnsfröjne lötne som manglar namnsfröjningar att sen samfällan Atlant är att sätta en klassa stånd efter nästa till outjande nej jott. Men det vill säga att du pläderar eisne för högre jottan till fråskapar sätter för att styrka om grundläge under timon uppbyggningen. Tror eisne markera. Ja, ta det kommer till granskning så är det öliga nejt att vi fokuserar vad det är vi vilja granska i. Så vi kunde inte spela oss i det hela. Och då är negga och huskot här, men i halvt det är viktigt att de som sitter vitt i ångsvägna, vi politiskt kunde gå komma i ångre institution. Men det är alltså, vi har alltså några spurskompetenser. Mittelanna innanför Erlingsna är väl nästan påstående att vi är i 8 ta det kommer till granskningen av Erling. Nu nämnde jag Ronches i Janne till en parstratoi, men också innanför fisk och fiskasjuker och så vidare och växter och får gusters sammansättning och så vidare. Det är en blandning i mitten, ja, fiskealling till allmänna stående fiskealling och vinnarna själva. Här är ett öjligt bland. Hur kan man få att här vitamina här in eisne till att vara en grundläge? Till det här skulle komma till. Vi kunde bygga, hettar, hessa visionerna. Ja, till det här skulle komma till. Jag tror jag vid är i toppen och Magne var ösning och säger hälsogranskning. Här är vi unik. Vi är 3000 till bättre nu. Folk i Färjön tar vi ett unikt samfäll här det blir öliga kött till att göra en gröning av populationen kan man säga. Tror borde vi bli upplagda brukt ösning för hälsogranskning och annat. Men att till att här vi håller oss till Erlingen eller laxarna. Hvis det är så snarare, vi är i 8 här, så är jag vet att klara för ut i hem och sälja etter som något gott, att vi i Färjön har vurst i värste, inte bara men hur ska vi söl och pris och växtre och hur ska universitetet här få händer att hur vitandene som vi framlagt här ute? Samstarv är lösning i Ötlund och nu var det också måste på halven här att ju långt eller vi skulle ha flyger långt till vänster så att jag täcka dig från uppbyggningen och mera till granskningarna och det som tojen är till att det inte ska undervisas. Men jag vi bara göra förpliktande samtal och vi snacka om här en pastor och telefonskjalt någon ettla. Nej, han där kassamentaliteten som onkel var för uppe. Han är väl längst. Du helt att det kommer så själv och samtal så ska vi politiskt räfasta som räfasta vet. Med vinnarna och franska besked du helt att det kommer så själv. Det vet politiker som räfasta att onkan Iva vill om pengarna kommer min skattakronor och lomman
Hur kan du som politiker förplikta? Hur kan du som politiker förplikta samstarv mellan Elvinna och Froskaparsätet? Ja, men det har vi haft jag någon ara toucher. Alltså vi har ju fiskgalning här som är i halv 8 miljoner, hvis jag minns rätt. Och vinna mer vid det kommer vi till dubbelt till lära loj. Och det är allmänt samstarv som rycker väl och körer väl, men det ska vi också för att löva. Jeg nevnte at det halsestor i Johanne, til øysenekka som vi har sett av stål nå. Vi tog for ei få sauna ressursene tattere, så er vi har en sterskere myndeløyga stål som kan få granskning. Men ønsken er vi om, Froskaparsätet bare i hæsum velskøyen og styrst vi 40 millioner. Og allmennelig takk som fyrer. Vi er takk som fyrer. 106 millioner til 146 millioner, minst til det. Tar pengene er veit, tar med en parsten færen til opprefeste utbyggingar, til å si sjukaruktarfrøyngar, ja, tidbøyler jo dubbelt av flokkar. Ja, men det er tarveren her. Men det som vi nu skulle gjøre, det er at lust etter oss ned, som sitter her og kjenner det her innanfra, og flyte oss mer til venstre her, vil noen si, og her var flere folk som underviser minne og har tydelig gransking. Ja, her er nøkker som får armefæra vi er i evnesvalen. Bill, jeg tar ikke lukka Bill først. Jeg halde at vi politikere skulle anse, altså vi har ikke skilt for gransking som så, vi skulle anse etter hvordan vi definerer hvordan folk granskar, men vi vil ha vita hvor tørveren er, og hvor visjoner er, og atlander tja granskar miljøen, til er større antydning. Jeg aner ikke hvordan jeg penger tid å ha bruk for det, så er det øyla ringt av 8 penger. Noe annet er at vi kunne skapa karmar, mittelen Anna Horizon Europe, som er et samstarv hver og i granskingar hver vi har mulighet for at få parst av større granskingar samstøren. Det er noe som vi politisk kunne skipa for, utan i overhøver av skil for granskning. Då halde jag tagit spyrja hva vi kunne gjøre, så er det med annat her, at skipa for karmaner vera gau. Karmaner går, hva sier Høgna? Jeg halde til at det er åreskiftet om vindlige gransking og grunngransking og annet. Det er bare så øyelig godt for, altså jeg er samt i makten, og jeg vil drive en heime her, jeg halde fakta og vitan vera nyrepetere i allmänna rummen. Men hovast det her veksterne halde jeg synder i politiska systemen nå, men hadde vi har finnit samstarv med vinnarna och Froskaparsätet är sånt att det kommer bara vinnarrätta och projekträtta granskning. Så det är som vi vill ökt virningsna för alla hinna granskningen. Tog i halvtid att vi då sätta några pengar av som jag känner en grund att man kan göra några projekt här och finns här vi knutt Froskaparsätet alltså samman till det ska bara som virning med folk att det nästa år något som man brukar granskning till och det ringt ju alla skilja hur visst det är granskning som är sånt mer vinnarrelaterat man kan säga. Det är en tosker vi då har funnit. Ja, och här kommer det lite filmen som i Tromsø alltså annat att man integrerar. Så bara att säga att dömen över 20 år fröj och nansfröj. Här är på rätt och det har vi inte gjort. Ja, nu ska vi ha fler nämningar in, men det har inte prioriterat granskningarna. Och varför jag nämner att jag hade vi då skott upp att de ska man ha två bred inför nansfröjen så vidare. Men så måste vi ästen få att ha granskningarna som har det till fagen. Och tar investeringar. Det har halt att detta var ju lärarskolan och sjukartafröskolan man inte också att det från politiska sjöje. Tar vi bara säga uppbyggmar men vi får må få granskningen upp att men öchen näst. Rot to en rätting till Scholz. Ja, det var för det första jag huxar i rejet och säger Ronchus men Ronchus är är spännande att granska men så och inte korrigera det. Nej, inte korrigera. Det så klok folk inte korrigera det. Men kan jag säga att landan här senaste spåret? Ja, för jag framtida visioner har varit att granskningar öknons är färgen i Viskipa. Ja. Nu tar vi om tunnlar i Janne. Vi gör 5 tunnlar i Lötne och ett av tycker vi är en orsak till att vi är men en orsak till att vi är ett välment land är att vi tar verkligen väldigt ambitiöst att det kommer till samfärsle i förrjun. Och jag har så ofta ni efterlust till som visionära hugskjonerna och ambitionerna och öron örsjon som vi har av samfärsle örsjon i förrjun. Vi atla att göra en undersjöartunnel till Soria. Det är garvelt och tryck mer för att la sätta så här vi den tunneln. Vi skulle lära oss att kopiera ter visioner i våra andra örsjor i förrjun med Anna tar det kommer till granskning och utbyggning. Så lidenskapen tunnelslig. Lidenskapen för tunneln han ska omsättas till L2 för vidan och granskning. Varst för att jag hade det så intressant och är så gott nog som är vi brukte näck mer att kanske vi kunde bara ta så en kvart timmar tror jag. Det är att lägga
Hallå, jag ætla jag vita om spurningar ur själen till granskingar parsten. Ikke glömma det kon. Annika Sølvar hever en spurning. Stjåre og granskingar og annet, for det er ikke mikrofon. Er det ikke stendra? Det var ganska luggande en bimersing. De snackar om televisioner till sätsen och att de vill göra fylja de visionen och bara minna dig nå att politiska skipan har sett i lov att dra för granskning, mening och nyskapan som är färdig arbets. Vi vånar att det kommer en årsförgreing först i kommande året som kommande samgångar kan arbeta vid. Och jag hade öliga tutning om nu är granskning sätt att skra här och det var då så som vinner granskning. Det var öliga tutning om i framtiden är vi tåsa om alla viftna, granskning, mening och nyskapan. Och det här vi en större part av samstående vi vinner löjve är och ska vara. Och i det gamla granskningspolitiken som fra 2011 som kallades Vitan och Vöxter. Här var det tåsa om sätre som krumtappen och i granskningsomkörn i färgen. Vi samstår vi era stånar vinnes och vi sitter bruk för utblåstre till där nästa delar så vill vi melda att det kan hitta här. Jag vill så bara en av vi märkningar säga om Jottan. Vi har satt en person där fortalt om en granskare i Danmark som är hållförisk som finner 6 miljoner kronor till en av världskatlan. Jag vill bara säga att det är nästan den årliga Jottan till granskaren. Så det är söt och säkert till åkken att Jottan ganska ska ökas fram efter det vill vi se under fejen. Men granskare är bara en öliga lydel pass av granskningen i förrän. Den mesta granskningen ligger ute i granskarstånden. Och tar man inte goda karmar så ska man ösna in i allt. Så att Jottan till hinna ståndarna är öliga tydningar med till och det är avhåverst att höra mer om. Tack för det, Annika Sølvar. Jag hoppas att notera ni. Vi ska lugga vidare hur snäck vi det har efter här. Vi har tog till näkra bemärkningar här. Ja, Högna. Ja, tack för det, Annika. Och att det är ju sätta stånd. Och jag hade inte till ordentliga kom in alla sådana heller ju med lagspolitiker att det är här. Och jag kommer ihåg som ett att säga att i mån till Jottan att det var ju 16 miljoner till ES-granskning, det var så nya nutjo. Granskningsröstens det och här till hur man ju mist det så här enkängs upphattna som vi har från sjukkassagrund. Så verkligen har vi sagt att jag tror att det styr Jottan. Det må vi eisen taga vid vi nu skulle ta som Jottan. Och så vill jag bara säga väl rått att jag alltid är pura samtidigt att ta vi också vi må ha som visioner för män och granskningar och uppbygging var infrastruktur som hit. Men därför att sätta Soratonen upp på maten männa frågor sig. Det vill jag stäga från stor för att det blir väl till att fortsätta Soratonen vi tar pengarna vi där by bruk och på smiren alltså på rakstren och det som man inte smil här kostar så är man kommer rätt längst så det är hela soringar nu skulle spännas för att man tar sig för att sätta upp mot granskningen för det har man alltså inte. Jag såg inte att det är folk är svång efter att vimmerska men så må vi göra något avtal och till att alltså är långre än klockan 5. Så jag vet han var 2 även i ett. Ja. Det var vi är. Så Axel, jag vet inte om du vill. Ja, jag kan säga har kört att jag är så gav att utleverera det 6 kväll men akkurat det som Annika Sølvar är inne ja. Och kanske det som är börjar vi säga att man skulle ha en arbetslångare på sikt från granskning och bild nämnde det nu. Så för man synter i gröven och säga vi manglar ta. Så vi politiker har varit en törva så vi manglar nomsfröingar, vi manglar sjukradarfröingar framvis och kanske är uppe som sker i här point. Men akkurat det näka som det här nutcha rai för granskning mening och nyskapan. Alltså borde haft nu var ju akkurat det arbete vi akkurat löpande men till några arbetssättningar som vi politiker gott kunde bli klokare på till bäge till en minliga granskning. Det är just det teltebossen sent till lock och saknar det hur får vi fler postdocs där och sätter som framvis. Det har uppslagt att jag fortalt jag hur vi gör så gör vi karmaner och som man sätter sätta det i versen. Det är till tickare upplåt han nämnde en teltpost är sent ut och det snurrar sig om att vi kanske är så stora mån så och gör tog att ta i vid här vi har få PhD för få PhD läsande men det som vi har så har vi inte större postdoc till där att nå. Det vill säga vi utbygger folk och i 3 år till en granskare utbyggning så det blir serfröingar att ha öde men ta det så skulle röna flöje
så det postdoc-størvene ikke her. Og vet du hva at vi nøyest er ferdig videre, annars så slipper du Jag vill gärna släppa svära sån här, tja, högna. tunnelsøyen. Det snur sig inte om att sätta Soria-tunneln upp i motor. Tvärtom motor är det här vad vi pura grej om man vill stola göra en Soria-tunnel, men vi har inte lovat att han vill leva i 2030 och tycker vi att det kommer att ha troblägga vi tog lyften någon. Det som är halt är bara så viktigt är att det är avmarskingar fyra kvossen nägg vi romast innanför futjarlånen framåter och tog ger det slags mening att lova i öst och så kanske campus här är det jag nägg folk här inne då rockna campus 32 och så Soria-tunnel i 24 loksåret. Ja, och jag har sån ullökarna på 8 miljoner som man har i år. Så kunde bara hitta ett kostnad för uppbyggnad granskning här. Det som vi då för kunde Arne för att göra. Jag har inte campus 30 miljoner. Nej, det är inte samtidigt. Nej. Inte samtidigt som bara. Så för några som säger nästa år. Arne för att göra så kunde vi kanske sätta det i perspektiv att futjarlån är kvänt 6 miljarder loksåret. 6,1 landa att granskningsgaraje för 6,5 miljoner. Det säger Eisen Elitsunder. Nå, vi jag vet nu har vi till att sätta sig ner efter en liten löte. Till nu kommer den kommande rektaren och fråskaparsätter förra Marsten Zakariasen att sätta karmarna om nästa tjäkävne och det är hackre utbyggning i Färjön. Just väl, Marsten. Hallo? Ja, okej. Ja, tack allesammans och tack för låttøkken her nu. Jeg får se syndrom hakkere utbygging, og bare i førjen og gjennom alt til perspektivet. Aller først så vil jeg si noe som vi øye nå her av Setsunon. I sommer ta fink 224 ungfolk, ganske en eldre, prekv, og det var et med. 224 prekv var leten. Og det gledelige er eisende at kanninger har vist at nesten 100% av timon som standard prekv har sett noen, at de er i lestre vidkommende starve, eller lesa videre, et år etter at de har finnet prekv. Altså arbeidsmarknaden, bei den allmenne og den private, øyelige grammer etter okkara oppbundet lesende, eller noen kandidater. Så vil jeg si jeg synder om hakkere oppbyggingar generelt. Jeg har vidt ødelig samt om at menneskeslige tilfange, vitan og førlegger er et alt avgjørende grunderlige under en borerdiggere menning av førske samfunnet. Og det som vi eisen vita er jo at krøvene til arbeidsmennene økast og brøytast. Begge tog at den alt sjå arbeidsmennen hun gjør mer flit for, altså kappingar for. Og tog at tøkne så lujande ivetigger arbeidsoppgaver som kunne automatiseres. Og vi kunne i førjen, og til vi nevnt noen fyrene i det, at vi kunne ikke bjøre ut alle oppbygninger som vi tar bruk for her i førjen. Det vil det være alt og småbøtt. Det er øker her. Det kan skal være bruk for 1 eller 2 måneder om året at bli oppbygning innenfor. Så det vil ikke gjøre mening. Oppbygninger til livet best, ta i begge for undervisere og lesende. Det hele lesende er, jeg har sagt, passelig størst. Det krever et visst volumen. Og så vil jeg si jeg synder om hvor vi går hakkere oppbygging ut i fergen. Og nå er høyden akkurat ved inn. Nå gjør vi nesten som en kjøskapermøver. Så nå er det skuldet der høyden. Og jeg vil bare si at til nekker firmen vi at vi selv kunne gjøre ut hakkere oppbyggingar i fergen. Og det første som her reisen vi har nevnt, det er at vi kan gjøre ut oppbyggingar som er alle nøyere 4 første samfunnet og første samleggene, og som vi ikke kunne råkne ved at andre vil gjøre ut. Det kunne vi innenfor første fiske og elvene, første mål og mentene sjående, første lov og samfunnsvisende og første natur og lufrøy. Og så kommer det eisen bjøre ungdom og eldre som ikke tar oppbygging at være i førgen. Det skal man ikke glemme. Vite at alt analyka tar en oppbygging er tatt opp på, så er det flere som tar en oppbygging. Og ikke minst så kunne det som bjøre føringen og utlendingen tilføye tar videre i oppbygging. Og vanlig få en starv i føringen. Det er noe som
nekt diskuterer at smarre stø missa ungfolk og til at vi kan få trekja folk til bei føringar og utlendingar her til og som kan komme starv settene til en stor firma. Og så ikke minst til vi tar som granskingsene så uppbyggingar i fargen reisende vidt til å oppbytja og fasthalda sterk viten av rødkjøkken undervisning, menning og granskning. Men havast vil hava fjellbrøtt uppbyggingar tilbud i fargen så vil den ikke føringar alltid færa av landen å lese. Og det har vi det som tås om at det er så lese godt for farger. Men vi har bruk for det at uppbyggingar som vil være tikknare fargen kunne godkjennast av utländskon uppbyggingarstånden og arbeidsgivaren. Og samtidig har vi bruk for at fører uppbyggingarståndar og fører arbeidstagare vi kjenner uppbyggingar som tikknare utenlands. Og nå kom vi inn en dag som lagmaur, siden lagmaur har nevnt, og de kanskje har hørt om, nemlig Bologna, samstarve. Og det så at de europeiske landene her var jo i mer enn 20 år samstarvast om at menna et felakst europeisk uppbyggingar. Her uppbyggingar og uppbyggingar avrik kunne flytas tvers om land. Og dette så nevnte Bologna tilgången. Og hun blir jo i 1995 over støvet ment av London. Nesten alle europeiske land vi som samstarver om lei 94 land i alt. Og i samgångsskjalen fra 2019 stender at førjer skal gjøres parster av Bologna samstarven, så godt så lengt. Og fråskapsprosesser hever det seneste årene arbeid mivust vi at mennene innanhuses gaskeskipene som blir opp til malsetningene i Bologna samstarven. Men her til å si at det er altså førjer og ikke fråskapsprosesser som skal gjøres parster av Bologna samstarven. Og vi tar bruk for alt landstyre, politiske myndigheter, menner og til tve ting, nemlig en førskant førleikakarm, det vi kallar National Qualifications Framework, som samstarve vi den europeiske førleikakarmen, så man kan samarbeide uppbyggingar for som land. Og det som skal galda for alle uppbyggingar og uppbyggingarståndar i førgen, altså ikke bare for setre. Og som man har bruk for en førskar godkjenning av skipan eller akkreditering, som godkjenner hakre uppbyggingar og uppbyggingarståndar i førgen. Og hon vil jo heller ikke bare være galdande for setre. Så det en jeg hadde ikke vi kunne råkne at vi får det på plass lukka beina veien, det krever noe arbeid, og jeg vet arbeid i gang, hatten er for tog, men innan det kom på plass, så vera vi ikke pars av Bologna samstanden. Så her mine spørninger til politikerne i det, og den første her vi tås han nok snakke om, så han men det lukka stort lukka høyre artikere meninger om det, hver eller hvordan jeg var, hakker uppbyggingar skulle ha for det er tås som taler lesende av campus og så videre, men lukka for at det. Og det andre som øyla tøtninger med 24 setre, det når vi førjer parster av Bologna samstanden. Takk for det. Takk for det, Martin. Så kommer jeg til bare opp at Rikard Hetta, ja, takk. Nu är jag så happen att host Martin vill show mer om minnen eller om mig månad så kan jag stadigvæk redigera i hans spårning så att vi får inte till den första spårningen till att klockan gånger så när jag får tycka kalender i öliga trånker ta vet väl men att hos om fråskapar säger så fantastiskt vid är och här så när kvar utbyggvingar här köjer bara så väl ta nytta lyda vissa vid inte få hesa godkänningarna og blev part av Bologna samstarven som Martin var inne i år. Da tåsa vi altså ikke om fråskaparsetre, vi tåsa om landstøyre, om tikkon, og vi tåsa om mentamalere. Når vera vid parter av Bologna samstarven, og hvordan alle de styrke forleggene i mentamalere, så er det at vi kommer fram alene. Ja, så det pengar sett jag lite om man är i gång till arbete och det lukar som säger till 2 mån och det är mentamalaranon här man ska sätta en förlöka karma upp så ser man här en struktur i hur kaffe stöj uppbyggnaderna skulle vara och så är det också sett här man ska gaska trycka uppbyggnaderna och tejpa är kommer nog längt så att är liksom fritta in till det malet så är det kommer rätt långt och vanta så att nu är det helt kött där man kanske kommer malet och så vi har nått det chans där och till oss nu att åka malen av vi halta till kusten. Du säger att här får en omsökning av sted i januar
simpelthen stempla till Bologna vid vilja vara limer eller hur skulle man skilja hatta? Ja, nu är det mentalmålare då, så jag har inside vitan. Och varje är frågskapten då Det passar. Men det är så lojs att ta det kommer till Bologna samstar så att det är en tung process och i Haljan Golsen har snackat om att där i 15 år i Ödlonföron ton är aktiv politik och det har vi satt och det vi arbetat och i halt jag säger det sista åren i färsätt att arbeta få godkännelsen att tog man rente så i avbjörningar att folksmöte och ver under eller lyse här och förskrivet någon inte finner det godkänt där och det har ju här må ju 1,4 till ju så du har spelat flera år men i januari sidan jag säger nästa år i var första kommande år och till rätt det som jag finner vita är att omsökningen är mer eller mindre klar. Att den är hon för sted, första kommande året, och så räknar man vid en godkänningprocess på 2 år. Nu må onkel rätta mig här som var ett bättre om den här processen är marschen kanske. Men så länge tog ju teke det. Till det så ligger kosten så är vant att om 2 år så är jag där och finns det godkänning på plats och till bäge tog nu har jag frågeprocess jag kommer jag någon till att tunga processerna vid godkänningen och så säker certifieringen av imsonsläge och så vidare. Tandprocessen är genomfört. Nu är det landstyret som ska vara en godkänning av myndelöjka, pojka och en godkänning av myndelöjka, och så gärna för omsökningens sted att du tar allt klart. Och det teker processen här är upplysning med 2 år. Och den nationella förläggarkarmeren och för att allt det är akkrediteringsskipan, är det här eisen görs? Det är, ja, det som manglar, det som jag vet att som manglar, till att för är det myndelöjka ska vara, ska det vara mentamalarai, ska det vara onkur, och efter stålar, till här som vi manglar pojka och att det ska vara här. Gänga det inför att det ska vara en försk godkänningarståner, eller ska det vara i samstarve vi omkring annan, att vi skulle godkänna dessa tingene, Axel? Jag har inte med den förskar. Halta skall vara försk. Och jag hade realistiskt att 2025 är gått på att få det på plats, och det ska vara på plats kört oss möjligt. Till alltså ett huvudmål för att komma att landstyret få det på plats. Men det är också några andra praktiska ting här, alltså det är som man ska få på plats och kommande gärna till att möjlighet för praktik är bättre och så skiftesläster så man kan ta några en par av uppbyggnaden här så kanske också semester är sannes och få det här på plats så läs att det blir hel alltså bät här så att vi mer attraktivt att vara sett någon och så kanske östen för så som några uppbyggnader nu var marsten inne i sommar uppbyggnader kunde ånga det här i förrjun det är bara inte för att nämningar ta lösa sig men är uppbyggnader kan man kanske också ha parsvis som sätter någon parsvis i nätet men Arvid ordentligt kunde helt frukt ta sig om nya uppbyggnader och nya strukturer så må vi ha alla dessa här godkänningarna på plats samstarve vi är europeiska som sagt det uppbyggnader och jag tycker det är lustigt 2025 om det gånger väl så 2025 kommer det på plats. Kunde vi spyrja till att man spyrja är detta något som ska i samgångskällen det ständer samgångskällen nu ska det standa vi är när deadline. Jag hade också det står så ändå så. Vi är när deadline. Men jag hade det helt outjust det ska vi och vi är när deadline. Det är och vi just jag tycker att det samt under politiskt det är bara en process som är tung kommer jag. Så vi drömmer look att jag kommer åter till twin. Och i samgångskällen och i samgångskällen. Ja. Och i samgångskällen för senast för. Ja, men att sjona mig och ta kanske tid att bättre. Så lägga ha bild för andra som brukar. Ja. Ska ta i samgångskällen efter leverera det lost nu passar det som Nu har vi finns en text från undanfarna metamalare som ständer i ochara väl tillfälle. Här ständer utan från vi komma från kommande serkun har just grundläggande eftermätning av fråskaparsätten och utbyggning någon här och allt showa godkänningen av sätten Bologna är väl avvägs grunda av hesa. Så det är utravet här som Bar Nilsen säger, det är en process som är igång och tar vi det kommer till ändan så är vi nått fram till mål. Vi är nått fram till mål helt kött till år eller gott. Jag vill sätta en annan spårning och det är att vi har sett några nutjar utbyggningar av stån. Vi har lustat efter instruktioner för att det politiska skipan om att törvrarna står och nomsfröjningen och sjuklaröktarfröjningen och KT-verskfröjningen och så framväges. Men hetta ad hoc uppbyggnaden av hetta vill vi ha. Hur ska hon enkrast? Och i mentamalaran som må vara en stinner stoner vi armslångt från okkon som samståndes hever autoritet till att godkänna att utbyggningarna rent faktiskt standa mat
Tar du som formar folkeflosjen att oss om större uilöver och i fyresidingen i mentamalaran så vi får förläggarna, styrst förläggarna här. Alltså, Att folk vid undervisningar visendalion, lärare faglighet som vi krävja som krävjas till det här öke så tar vi störst. Alltså tar vi ta ökt till dömes flockarna i sjukhusfröje och vi tar just en atlan nu är det fortfarande uppskott att ta en flock innan till annonsfringen. Så det är också lust efter de som är sett sån. Alltså det man har haft några omsökningar till det och man har också sagt här att vi har karman till det så det är också några man lustar efter. Men det också om att styrka om mentalmålare så mentalmålare kan vara en truly ett stoner Setrum. Det är sån par jag vill skulle ganska trycka allt det här. Att man också häver några. Så ega futching till fyresidingen i metamalran. Men man ska tjäna det här att ha på plats. Det eisne några som ligger i korsten för sambandsflocken att styrka om etterlidsfunktionerna till metamalran. Ja, alltså nu var jag checka vad menar. Är det spårningen han över här då snackar om kvar uppbyggnaden skulle här vad ska du välja selektivt eller ska bara sätta styret ska välja är skilt short kan det vara vart inne. Nej, det som vi drar in i att det är att det kan tidigt att synda ad hoc för uppbyggnaden man sätter stone och att det ska vara armslångt vi metamalran som ska vara att han instanser som säger ho, här manglar en professor, här manglar granskning under hesar uppbyggnaden. Det sinne till att styrka funktionerna som metamalrar eller omkoststoner och höftstoner eisne det är nöjt att ha. Som utgångspunkt trick vi att i samband vi skulle in i Bologna samstarvslag efterstånd så är så det en naturlig filter av tog men fyresidningar brukar pengar på fyresidning hjälp i eller nej cha froska på sätt om vi styrka en fyresidning upp i mentamalran. Men ja, men nu är det att säga självt armslångt till froska på sätt ska sätta uppbyggnaden av stånd och så är men till sjön vid politiskt froska på sätt kan inte godkänna sig själv. Pengarna och sätta pengar. Ja, men det ligger i Bologna samstarvslag nöjsne. Tar vi kommer här till så ska en godkänning av myndlöj och sjön det blir det styrst i samband med det. Det har mata. Men så ser fröje verer att spela upp emot det. Ja. Men I halt spårning så är det två bytter det att hvis jag ska svära på kvar I uppbyggnad I halt skulle vara för igen. Så shit I spårning. Det är att han okej. Nej, det redigera är borste. Det redigera är borste. Okej. Högna, vad säger du? Det var så bara I högsyn länge. Ja, kan du svära på det? Det ser det så. Att det här vi där så några ingenjör uppbyggnader och det har sagt ja. En uppbyggning skulle ju vara rättartrikt I små samhälle. Och hos I landsfolk som omsider valdvägna folk inte skulle missbruka sina makt så vi då säga och I olika mått metamalran här står och tog det national qualification framework det är så att men det ska vara en godkänning av stående han ska ett moment inte vara 100% ohefter eller så ofta som man kan vara av metamalran han ska ju bara godkänna fråga bara säga han ska också godkänna är uppbyggingar och föreläggar så time så kommer att lockna läsa och granska. Så han skal alltså lägga åtta för metamalare. Eisen av ringen runt den inte vid av en uppbyggning som uppbygger eisen landsfolk och inte bara missbrukar sina makt hade jag odlat. Ja, utbyggning landsfolk eisen. Nej, det ja. Ett experter som håller landsfolk I orden det gör ingen det. Landsfolk missbrukar sina makt från en annan sida. Rott. Ja, jag har långt Johan hur att säga I samband med Bologna. Alltså att tjäna mig som jag har hört I samband med ser akkrediteringarna, alltså godkänningar, myndläge. Här att tjäna mig att det bär till att få en ohäftan godkänningar myndläge I förjon. Tog att utbyggningar eller det omkvar vi så avmarska att det är inte nämt att finna folk som I ohäft. Och det vet jag inte. Det tjänar mig kanske inte då nog väl för jag håller mig kritisk till men onkur meter och kurser att vi eja att få att ha lagt och kurser lotvist utanför förra kanske I samstarve vi Island. Och jag vet så inte om det eisne kanske är galtande för bara generellt efterlit vi fråskapar sättsnon. Annars vi vill inte utörsla en uppbyggning, hvis man kan färre in att det, så är det att sätta här, för ska avgöra det. Skulle vi politiskt avgöra det, eller ska sätta Här kan det sätta till en senaste spårning I hesson omfärden. Jag vet att man tror så tralt och ska hämta bötten eller så. Vit för jag väntar att det här att vi det är att hock att det kommer till stingen här. Hvis vi så hittar till Duxen utbyggningar I Norrland och så är det fullt till Finland. Här kan man alltid hitta och lära center av. Här har det några som de kallar för en nationella
utbyggvingarstrategi som räcker fram till 2004 i lötene. Här och man har sett en kos och man har analyserat och gjort och grejen och gjort vi och så framvägs. Så justerar man. Men här är det så att ups, nu är det under nånsfröingar att den står någon till mot ta fler in och så gör man så vidare. Hur så kunde tid så stanna här förpliktat till kunna på mata till att lägga en strategi, en nationell strategi utbyggvingarliga fram mot 2004 det bättre till på Det ber till, men sånn det är nog tar sån attack. Man gör sig det öst det nejut. Man häver det större av bara för att läsa sugarföring och landsföring och man har bruk för det så det man hackar jottan till det och landsföring där kommer sen 17 med annat tror jag man börjar ta en utspel för sätt med annat hur man kunde skipa uppbyggnaden 2. Men man har också inte det i framtiden att höra nästan. Och här kände man så östligt. Ja, vi ser någon så har vi vinn och samfällan som helt. Hit efter kaffe uppbyggnad får vi tar var östen fram efter du nämndes fjärde ja att man hickar långt fram än bara näst 2 tror jag. Det är något som tid gärna vill jag koncentrera dig om att lukta törn samfällan för det. Här var som man hickar långt fram än 2 tror jag. Det är inte väldigt skinsamt att just hur man har så stora oiler ger oj hade öch man har en strategi, nationell strategi som man pejlar efter. Jo, ta beiber till och skall gerast. Alltså sambandslockaren har med landa pojkar vid öja fyra gånger framtiden självan må göra allt det som är nejut, namnsfröingar, sjukdomsfröingar och ta i öken här vi manglar arbetsmiljö. Självan skulle lytta till öka upp, men det är bara lytta göra mer samma. Men för att brinja oss till framtiden och trycka framtiden så är det hittar vi nerst efter då. Ser man i frågskapen ganska kvarja vinner kunde vi i förrjun vanta vi kunde växa i framåt. Mellan annat, nu nämnde jag orskofröj kunde vi ett kvante vita vid en köttvaxande vind och tar vi bara mer och mer kvate automatiseringar så vidare. Här har jag vid östen för att vojare, inte bara litta och tacka fler in som vi ger akkurat nu till förtjälåna, men östen kan ska föra till masterutbyggnaden för kvate, men orskofröj så är som är störst potentialet. Du vet allt att orskan för ju att täcka brödparten av till nutjo framtiden i förrjun, men kanske är det också spännande östen upp mot rastes och så vidare som vi och jag brinner jag till är så 24 en framtid i förrjun här vi kommer att vara mer aktiv innanför vojtare vinner och annat och tog är det nejut av att utbygga folken tandvägen. Sambandslockaren menar helt avgjort att vi är malrätta utbyggnaderna till torven och arbetsmarknaden. Det vill säga, kanske här är efter ett opolitiskt, tvärpolitiskt ämne att jag kunna arbeta vi Axel Johansen. Ja, skulle jag vilja säga att onkel säger att man skulle ha en uppbyggning för landstorfolk och landstorfolk alltså. Är vänster för det är landstorfolk och för dumpa men tror jag fräcker man kan leka. Men akkurat här vi att göra längt till Atlant tror eller så en tutning du måste vita vad törven är i samhället om 15-20 år och här är det kanske boskapare i pastvust just att arbeta kommer till hälso och omsorgarna och här kommer många av starfolk och det må vi så sätter ju vi må uppbygga några starfolk. Så hvis det är så att vi inte får vi kör sjukhusen så kan vi kanske sjukramälta och länka tror inte för föräldrar ansäga eller några bad. Så ska vi arbetsmarknaden vi måste ha hem. Men hvis vi får och akkurat så ta något uppbygging en annan nutja så vi alltid är inte 5 miljoner kvar det är så lackna uppbyggingen så i löten standa vi att jag kommer lackna och det tar ganska en 3-4 fast vi hade en stöjs uppbyggingen för lackna för i 2,5. Ja, jag hade stöjs uppbygging som man till uppbyggingen utomlands till så min mening och jag man inte gärna flashen så det sätter som kommer utspela vara klar till att sätta det uppbyggnaden alltså Samarbete runt tar vi oss om en längdtöjar strategi, en nationell strategi så är snar att man vet och i mentamalaran som omsätter det här kvar färra vid någorlunda eller nog säkert att röv eller att flyta och är det känns viktigt att vi huxa om de falskna som flyta till förra som här var en era bakgrund en norrländska eller kanske jag kommer helt ärastan från de vara just you fly i tal är en national utbyggnadsstrategi i eisen jag fävna om te Jo hur så helt du att det skulle inkorporeras ja alltså det som nu snackar man om ofta någon trycka karmar man snackar bara vinna och samhället men alltså en längre strategi vill det ge vi och de karmar som låg sen fast där och man visste akkurat nu nämnde att Axel nämnde lacknarna alltså det är upplagt alltså vi vet att vi stannar vid en stor lacknamangel till dömes och öron och som vet att känna nöklen av tarven
Och då det kommer akkurat in att här vid de främmande som är en väldigt avgång, alltså så vitt lofta time och ösnö utbyggingar upp, ja. Och gagnen ut att här stora förläggar. Ja, alltså det är ju folk vi har lärt om och som inte jag har bestämt att vi har då några välskrat. Det är så fallet som har så utbyggingarna de skulle kunna få det tillpassa på en eller annan måte så vi får gagn ut där i tjockorna. Jag är bara lackfröingar och lacknar och annat och som inte släpper bruka så inne. Papirer då det är inte akkurat passa in till tjockorna. Så här skulle alla möjliga ting passa samman och grunder läggas och lägast. Och i en stånd där jag sätter i uppbyggnadsstånd och i väntamål och chatikona. Ja, och upplagda kommer in i en strategi till vi vet att det kan skapa mer än till nu, va? Faktiskt har det här nära som är värst att bruka en politisk orsak på att få en längre nationell strategi för utbyggning och i förrjun. Jag har aldrig reagerat gott hos god och det som tid nämnde nu om att här kommer vi kanske få 2-4-1 om vi får just det här att den här oavta stånden som ska mäta om uppbyggarstöje så kan det vara en stånd som kanske som part hej är att godkänna uppbyggarna till timon som kommer här till att arbeta och virka. Så hade du vunnit nej. Men om det 2004 då kunde jag sagt att det var 2005 eller så där så hur tänker man huxar och grundläggande säger bara att först frågeskaparsätet ska ha alla de grundläggande disciplinerna som universitet har, så klassiska, och gärna tänka det är att som vi har möjliga för att göra granskning och uppbyggning i par excellence. Så har vi det allt det som ju är en grundläggande tarv. Vi nämner sugarröktarfröje, allt innanför hälsovärst, vi kan säga järamöver, lacknar och allt det där. Och ta till rätt över till vildare, men ta måste ju vara en sammanhängande medlen. Lödni är en stor tarver av fältskjut han uppbyggningen. Så tar man godtag av politiska skipman blandar sig på i hvordan exet man är till det. Men mot mars gånger vi tar politiker säger beinleis att nu ska vi ta akkurat uppbyggnaden. Själv om är inte en mil uppbyggning en uppbyggning i tillfåndes ekonomi, boskapafröje. Alltså sånt ting kunde inte mer, men det här ska fråga bara göra men det grundläggande disciplinerna skulle vara här och en lärare norsfröingar och allt det innanför hälsoöde som är konkreta tarver så vi har just nu vi har gjort att det pengar och jag vet inte man ska ha tvåvägs för imiska uppbyggnader för norsfröingar alltså bara för sedan så och annat. Men och ta värde en politisk sammanränning vi en fransk universitet och här har en national eller en ska vi säga en shower som rak fram till 2035 var helt på så och haft. Vad säger Rutt till huskodet ena? Ja, alltså jag också först och främst tror bort och sökna alltså för det första så är en av uppgifterna att framtida trygga välfärden. Det vill säga att sörja för att allt är nog av nomsfröingen, sjukaröktarfröingen, läraren, gärna en part av lackna uppbyggningen i eisen i förrjun. Så är det allt att ser förska som ingen annan för att ta sig av. Försk mal och mättan, försk löggfröje. Det är att en värre av lejene att vi nu har förskar löggfröingar som kunde fyrirhalta sig kritiskt till och politiker som ju är lovar smier. Och så är det att lätta förjar in i framtiden och här hugger jag särliga att vi i förrjun är så omätaliga, rykliga signader vi värande orskekälton att vi eier att bruka det strategiskt bäge till åkare egna gagns, men eisne för att kunna utflytta vitan och förläggar av togörsnon. Och här är det ganska särskilt naturvoisen som vi skulle räffesta. Bill Justinsen, vad är det till om det här? Är man tid samman vi alla möjligen sätta en kos och göra en tjoarsämje om utbyggning längt fram i togina? Vi fick en sådär avvärdan fyrläster från Ötlund som jag har haft, men det som Magnus Moore var inne i att det här granskningar grunda. Och jag har alltid att hvis vi skulle göra en sådana strategi in i framtiden så ska de vara granskningar grunda. Alltså Magnus Moore nämnde att granskare vita bättre än vi som stannar här kvart kommer att hända om 20-30 år. Och vi tar stöd ju i att det manglar lacknar nu och vi vet inte hur det ser ut om 20-20 år. Och tog jag alltid att det skal kurser være granskningar grunnt at man gjør en framtida strategi for utbyggvingar, først og fremst, hvis vi overhøver har viring for det som vi stand og snakker om her i det. Annars får vi til midfløsjonen at få åkken bokstaven A til neste vel, så er at vi slipper standa point til syne av bar, nei, vi syne av beiner neste for. Her finnes jeg bokstaven A,
Areie, Agrytne og Aber. Så Så chatta att du följde det försömt. Jag hoppas inte att du ja, jag har snackat om det här, vi är så trött av allt jag stannade attas rätt. Det gör det ösn i tinchen nu. Det gör jag heter Thomson. Jag blev aldrig en bin om att komma för en folkskolan. Vet du vad? Jag nöjst att göra nu. Det är att vi har ett även jag tror. Så jag har alltid tills jag inte sett det kunde ner. Jag får bara bara inte gång vet du. Helt stort, det är helt stort. Och det är Lestrar Louv. Lestrar Louv, så är det vara läsande. Och en läsande skulle komma här att lägga fram i det, men det har så mycket om att vara här i protugger, och jag vet inte kvant det inte är plus det att de läsande här arbetar helt otroligt mycket vid sådana läsarna. Vi har som sagt en 1100 läsande, och de är bort upp på händamåten. De allra flesta är bachelor, vi har 18% master, 2% PhD-läsande och 6% annan. Och det är så delten som till så att den största är nomsvisande delten här, och hon får växa ännu mer. Vi skulle ha dubbelt så mycket nomsfröingar in som nu, och så är det så är samfunnsdelten, och så är det delten för hälsa och sjukra rökt. Så är det naturvisande delten, och så är det också kära förmålsdelt vid 5%. Och läsande, de är 33 år och i medel. 93% är kvinnor, 31 män. Meira än hälften av okkara läsande har bötten som är yngre än 18 år. Det vill säga, kanske 500 av okkara närmengon har bötten hemma som är under 18 år. Och det vidare dit. Ja, och eisen till att mer än 45% har egna bostad. Tycker du med att det kun hever nekvar skilter vissar, bæje omsorganalier skilter og futjarlier skilter. Vi har gjort trivna av kanningar i middelen, det gjør vi jaunan og middelen okra lesande, og her sier meira enn 45% at de må i arbeid vi så inn av lestren. Og ja, vi har hørt i omkring politisk tjadje at de sier det er bare sånt å arbeide. Man arbeidsindras kvart så, men prøv ikke her at lesande tja okkon arbeid og i mial meira enn 18 timmar om vikene. At rett så er noen fullt tøyer lestre. Det har du tid eisene vært må av. Og i trønner kan ikke stendre eisene at meira enn 35% de halte ikke at lestrarstolen er nøktande til tarra tørv. Meira enn 36% sier at tarra arbeid, altså, heter her 18 timmar, meira enn 18 timmars vigelige arbeid, hever negative avskan av tarra lester. Og en 23% av dem som har omhugsa at djevast vi lesa, det sier at det er av futjarlion avon. Det er nesten en fjordringer av dem lesande som har omhugsa at djevast at lesa, til det er så stramt futjarlion. Mer enn 23% sier eisne at det er hjalt om det var lettere å finne høskande bostad. Til så bein du Janne, at mer enn 45% har egna bostad. Og fra rådet her lesande. Rådet her lesande til den utbyggvingar politiske bølgeren som vi har her og setter noen. Har sett hese tølene opp. Med landet at det er bare 45 allmenn lestrarbolig i alle disse kommunene, og 2,5 av dem 45 er til de av min navn. Det er ikke nekv etter. 45 minus 32, hva gjør vi til? Det er ikke nekv. Husaleian av Finsen, som er en fantastisk kollega, hun ligger i midten 3.000 og 90.000 kroner om måneden. Lestrarstutningeren er 4.600 om måneden. Brukere prøvstall er vokset 8,8%. Mer enn helten som sagt, her var heimabyggvande bøtten, de arbeider med 18 timmar i vikene, og mer enn 45% må i arbeid under lestren. Så, hette er det. Hette er okkara gova, råd herra lesande, som gjør okkon øylanek feedback. Larsland hever en manavarlig fund, vi hese følelsene, og hette det som vi tar fra dem. Og hette en halsan som de har sendt eisene ut av Facebook, tjasser, vid våna, av futjar vi i skiftene tja lesande, vera parster av velstrøynen. Så, her til senast, hva har vi til å si, vi hese her følelsene, og nå prøver vi det her i bild, føltes for samtalen. Tusen takk.
Bill, hese tølene her, kvart gjør det inntrykk på det, de tølene? Takk for tølene, ja. Og fralukt at hit har sett opp på andre måten. Og jeg må si at altså, føresker ungdommer holdt fram i ord på alle måter, og at de megna et leserløy på hendene måten, og at de megna at Hjaldi Martin Zachariasen sier at 224 enda og finner pregg i sommar, til fram ur skærande, vi hesson avbjørnene som de har. Men vi har størst frafall som kanskje kunne være bøtt. Ja, David, og det har vi ofta sett folk som i fortjørende hvor det men heter et ser godt svær på hvor vi har størst frafall, og det ikke snakket som vi øye at gjøre noe vi. Hei som vi har valgt etter 8. desember, det er avgjørst at dette ser større alvare, jeg alltid, det kan ikke være godt at lese under stress av en omstå. Det øyre være balansa i middelen lesna og heimaløyv, og det at vi har gjort det mer lokkende å kunne arbeide og å kunne hakka mars 24 når man skattar. Det en gode parster av det, men det skal helst være såleis at han han som teker balansene i hesson samspillen mellom arbeidsliv og heimaløyv og lesraløyv. Det skal være så at til lesnavren som hovedfokus tar man leser. Og her det særlig vi bostøven, og her må jeg si at det som kan man si koppar mun vet har vi tås om at gjøre campus og bygge bostäder og et omkvarve til unglesande. Det særlig at vi tar så stora bostäder nei. Tog jag det sätta stora kraft innan. Vi lovar hus och läs och det mycket tala. Outjust. Och det är väl det senaste omfär som vi färg och någon så rot. Några ting vi einon. Kvärt kan framsök lova till mot läsande som läser under hesen omstöven någon här hvis de velger tikkun. Kvært alltid det gjør for deg, lestrarstutninger, vi boar bylestol, kvært alltid alltid det hjelper dem. Altså, jeg hadde bostedtråte i største avbjørningen akkurat nå. Altså, da jeg var ung, så flyttet man ned å lese, og et av endamalen vi har flyttet ned å lese, det var å slippe å flytte hjemmefra. Så det var ikke annet å flytte ut. Og det støvende må vi ikke komme ut. Det vi ganske langt etter. Det må vi gjøre noe vi. Vi har sagt at bosteder skal ræfesta, lestrar og uboer. Det viktig at vi kappingar for som lestrar land. Vi jo tattere kapping ved en av beste lestrarstutningsskipene i heimen om den danska SO-en. Så vi nødt til at opphakke. Jeg vil si at vi så det, vi tok og hakka i månande om kårene til at støke lesande vi bøttene, således at jeg blir til å være lesande stärker vi bøttene i førjen og i det. Kanskje vi skulle hitje etter hinnobøttene og få at her lytter eisene. Og annars kan jeg lykke seg etter at en trenger av teimene som får familieuiskøyte faktisk lesende. En trenger av teimene får familieuiskøyte, men nå snakker de om lestrar og uiboer, men vi så jo eisen til at husaleien, eisen jo lestrar bostøvnen så mye høy. Ta til sammenber vi studenter som i 2019. Kvært kunne tid og tjål til lov at han må lese han til for bøten tar kår? Ja, jeg kan bare vise at det som vi har i velskånden, vi har brukt det og negativ på det. Og det som vi sier i velskånden, vi skulle hakka leserstudenter. Vi mellom 800 kroner om måneden, altså at han som er hakkere oppbygging, omfram til øke til som den stolen som ble til lesende ved bøtten. Og så, og vi der som skal fortsatt, det koster om det 12 millioner kroner om året, gjør det. Og vi der som hvordan man fortsatt her. Og så det sjåvande bøyles, eller bostedtroblasjon. Og sjåvande, og vi ble oss inspireret av at vi får et campus, og vi bøyler leser i bøyen. Men ikke for 2033, altså. Ja, det finnes henne. Så vi mente vi noen leser i bøyen som sjåvande har imenska mødler for leseren i bøtten. Og at her stod det mellom 3.000 og 8.000 til nesten totalt omøvelig, som vi har kan prøve. Så vi tar umyndet å lese i bøyen som koster mellom 3.000 og 4.000 kroner i måneden. Og jeg har så ikke helt svære på hvordan man sitter til. Og så det et av seg som vi har brukt negativ på. Vi løter så gjør vi en fra nekkel Danmarskar. Og nek sier leserstolen bedre. Jeg visste ikke nekkel om vi får bedre leserstolen Danmark, men det som hender i Danmark nå, at nå støtter man utbyggingene, og først skulle boltras og gjøkne det systemet, vi tror det som bægene fra miljøøren. Så vi talte 4 måneder som vi først som leserstolen må være til at vi ikke, at vi eisen ikke har rundt for at du godt kan ta et år og så skifte utbygging, og ikke ha oss her
nästan industriella maskinerna som det andra vi har kört. Men du har en Det är så tänker ni har ett helt utörsligt. Du har en riktig Lestrar bostad under rotvara center i Nyato. Folk som inte tror man bygger hemma till föräldrar och så här välja kanske färra en land att läsa till att du släpper fram allt. Ja, tror inte att det mest utnyttjar mig och vi har några goda dömer. Det var den Holmer Jan i hade han för en år. Men hickat nämligen hem så ju var det så just till en utsättarskola. Och här är vi kommer så vi men det gör det bostäder. Hickat tror vi man gör Lestrar och bor alltså kollegium med campus vid Heimon. Bäj till Fäverfröjen och till inrättningen som är här så huxar det att tutningar mest för att folk ska bliva ända korallen som drev löva till så här och alla tyna ska bara nytt löv runt om fråskapartiet. Så Peter Kvärt har vi självstår i 17 till läsande. Jag har läsarstol flera läsrar och bor ett lagt torrman nämna och bylstol till läsande. Ja, alltså vi har allt tror i och allt tror i. Ja, det har vi. Vi har vad det kostar. Att det ska säga att har vi av dösten men att det ska sättas fel och bostäderpitching och sälja till till läsande. Så stänta bojlös i välskran i ösnen att det ska 1000 kronor säga läggas de avståttningen. Ja. Och det är för något så istället att vi tar danska normen att det var allt mer då. Och så har vi ett ösnen näka som kallas då till bostäder och skojte. Till läsande. Ja. Att bostäder och skojte till läsande 1000 kronor mer om månaden. Är det något du kan ta under vi Axel Johansson? Ja, men ska lycka tacka så man arbetar 8 timmar i Mial och vikna. Var det Mial? Och i Mial mera än 8 timmar. 8 timmar. Det ska inte man på hur det folk arbetar med att själv under läsa. Det ser sig själv att man arbetar så nek. Så är det nek som detta ur lästra det är simpelt orskisk bäja läsa och arbeta. Och till att leva till arbeta så nek till att omståndare är fortfarande så trångar till mo arbeta för att kunna leva. Och i minst för några år sedan vi ska inte tycka att det var en grön dimme. Det var en mamma jag alltid komma stronton. Han lägger fram så det fortsätter vi skifter och säger är färdig nyer att han som har för att läsa till det bäst tid att läsa för då en mamma. Och tar inte vet jag när vi tar oss samgång så näst mitt landa hacka hemma läsa så 500 kronor och han fick 12 månader läsa så och så går familj i skåd. Men så läsande och inte även tjona för vi går in till så vart det 1500 kronor för ett barn och möjligt att flyga på. Och att ha barn också läsa. Ja. Och hacka lös barnösen ja. För jag bättre som omstånd. Omstånd är det bättre men det är inte går nog. Nej, vi såg det här att det är strongt och arbetar öarna. Ja, och det som vi ser nu till Lucia som hinner klockan sagt att bilstolen ska upp på stöj i Danmark. Över toj. Vi försöker inte allt på ett där. Alltså bilstol till läsande. Ja. Vi skulle komma till det. Vi ser att det skulle upp här stöj i Danmark och ta mot vid ösnen tror vi kappas i Danmark om och ungdom. Ungdomar må inte till läge han flyter med vantarna som kommer efter. Och så är det akkurat här vi stora Alpjön Lonke är också byggfui till en höskande pris. Och nu vet jag man säger om okej nu kan bostäder här 230 miljoner han ska bygga bostäder och läsare i bor. Alltså vi snackar om 3-4 läsare i bor. Det är inte mer än det. Vi ska bygga fler 100 och det som Janne Flocken säger det är att bostäder hemma i kommunen här i Havn, Torsa kommun kan ståna allmän kakkel bostäderfälle som kan upptäcka lån och betalas åter om ens löjena. Men akkurat ju läsare i bor är nejot vid en av sin stole tror att jag klarar inte betala lån i åter löjena här på och ska vara här nere. Och här ser vi här kan man ha en bylstol så att läsarna kunde bygga gott och den pris som svärar till stunden. Bara Stein Nilsen, vi har inte kappingar för omstöver runt om till läsande tar vi samarbete och vi utlånarna och har kappingarna där. Kvar att samtalsfolkna gör vi det. Ja, vi har välskronat detta Laktusvälle. Har vi helt konkret sagt att läsarstolen till hackreläsaren ska upp vid 1000 kronor. Ta vi kappingar för läsarstolen Danmark, då kommer man upp på så där 5600 kronor. Och då det kommer till inflationstryck så kan man ösna här vi verande prisväxten då han hackar löneväxten får 1000 kronor i månaden så läser han det kunna faktiskt vi akkurat väl ska få 2000 kronor mer i handen om månaden leva för och det är något som månar och det ska man allt annat vid höjden stol och är tillägga hur ska man göra något skipan att rätt och förgen hur inte bruka verande skipan som vi har ju bäge stolen. Ja, man har inte tikund ösken första för 4 år sedan och för 20 år sedan. Men det lätt att gå fram att vi snackar om väl nu. Vi tar pristas vi just läsa så landet. Ta det till bostäder. Så menar vi att just här har vi ett ösken stål bostäder som finns ju resurser till för att bygga lästra bostäder. Till 35 vi över vad de säger. Ja, hur tror du det?
Det är en prioritering. Hvis bostad prioriterar att de skulle bytja, bruka alla som pengarna till, så gör det till. Hvis politiska myndlagen är viba till, så gör det till. Och ja, men vi kan, jo, men lörsta nu, vi kan också göra dem mera pengar. Får vi ska ut att uppfinna nutja skipan för några andra bytja, det är ju viba. Alltså sambandslockren gånger in för jag vill bruka de skipan som vi har, helt än att sitta nutja skipan. För jag får nutja troblöstings upp, och nutja skipan, och nutja skipan. Bruka helt de skipan som vi har, TV även fram för jag får boiler bostäder bitcher hur kontrolla to görs någon och hur görs det vi Finsen hur görs det i Vaje vi i hushållsskolan i Klaxvik och så ska det fortsätta. Det är alla ni eller bostäder så inte alla vi det. Hade nej gott. Ja, checka så högt matte. Nu kommer vi till Beine Johannesen. Ja, och gör nu vi hinner ända någon. Kvärt kunno till läsande vanta av hjälp från folkaflotchen hvis de väljer till kun 8 december. Först och främst, man tänker lukka vi till att vi läser upp så är det benämnt en av heimel som bostad över. Och det pjöst inte så där man huxar om läsande, sälja ganska det som är ensamhet, att de nöjtas kanske inte en luxus uppbo. Så man kan också bytja ganska smarre, boiljar öst för löjna. Så uppbo som inte kanske är 8 kronor om månaden. Det är så högt. Men ösen så inte det hittar efter att vi får högre läsarstutning och här också särskilt att man öjer räfasta först främst tej i skolan för kyrka och tej som kanske inte bygger hemma för äldre någon och så framvis. Hur snägt skulle tej få mera och i jag vill säga några till alla. Alltså det har sagt 2000 kronor. Man får ösen vi tar ösen skipa vi jaunding allmänna värdingen och i mån procent att det vi ösen nästa så tar kommer ösen växa så inte här på. Så kan man hitta efter hur snägt växta så kan man hitta efter tar någon 18 till. Och så åtelsurs så vi då snäva. Det är netto det vi att göra mer kappingar för vi Danmark. Läsande först läsande för Danmark det får ända sån ända förra fratrot. Så ser man kan tjäna upp till 4,000 kronor skattefritt. Vi det inte att sätta en luktande skipan verk för förrjon och att läsaren kunde tjäna upp till 5,000 skattefritt. Så att det arbetar mindre än i Mial Argentumar och Vikerna med till. Ja, så så får det tjäna fler pengar. Fratrot är långt hackre för. Ja. Fratrosen är långt högre för så det är så och hade vi inte research chatta ut jag vet inte ordentligt vad ska säga här. Men det ger oss nu för mer pengar efter att du som det arbetar. Nu är klockan faktiskt färren alltså tid har näck mer upp på hjärta men jag vet inte skulle vi bara se att hatta vart här och att tid är ödel sinna att arbeta samman tvär politiskt till främma för fråskaparsätre och för vitanarna för det läsande i färjan. Var det inte något lunda här vi det? Jag har alltid tänkt så kommer vi till ändan och jag som välfunnit någon i Kongshöll och jag får Sätersens väckna att tacka till kon hjärtaliga för att de kommer och inte minst att tid går i och så går runt och tycker att trånga kalendera Beiner, Barur, Axel, som Peter, Högne, Rutt och Bill som är affära och inte minst helder tid som fyller strömmen någon hemma vid hus och tid sjåvant i salen. Tusen tack för i det. Och så är kaffe och kakor.